välkomna för fanken till Mickelsmässan som vi ringer ut dagen till ära, Mickelsdagen, här uppe i Seglora kyrka i Göteborg. Där de har placerat kyrkan ibland höstlöven här för att vi ska åminnas Mickelsmässan den dagen då alla djur och även några människor som har sådana beteende fick vara med oss idag. Vi har en grupp kanadagäster exempelvis som har fritt tillträde till kyrkan. De är jävligt roliga de. Greger, Nösek, Alvar, Horos, Judit, Albert, Nusek, Agralt och Stanet. Varsågoda att gå in och mottaga den heliga nattvarden. Känn er välkomna i kyrkan och det är så vi firar Mickelsmäss alltså. Och Jesus red in i den heliga staden på en koltrast. Om vi skulle gå vidare, det finns ju andra små saker som kan ställa till problem. Till exempel det här som vi tycker är så självklart, skillnaden på jul och jul. Vi vet när vi pratar om jul som snurrar på bilen och vad vi firar. Och jag tänkte, Ludmilla, om du skulle försöka dig på och testa, ska vi se, hur säger du? Ja, det är jul. Mm. Och vilket jul menar du då? Där man firar. Ja, nej. Då heter det jul. Jul. Ja, och så talar vi om bilens... Jul. Nej. Jul. Ja, det var rätt. På bilen. Ja, jul på bilen. Ja. Ja, om vi säger, vad firar vi här i Sverige? Vi firar jul. Ja, det kan man tro faktiskt. Om man firar så här så kanske ett däck. Det är bra, Lund. Ja, det är roligt. Men det är fel. Ska du komma med några av dina enkla förhållningsorder hur man tänker? Det är ett sjungande U man har i början där, alltså jul på bilen. Ett runt U, jul. Men däremot på julafton, den julen man firar, pratar man om det vassa U:et, jul. Jul firar man, jul har man på bilen. Det där är ganska enkelt, som en tumregel också kan man säga det. Runda har man så här, jul. Men det vassa råd så här visar du i tecknet. Det är ett jul. Jul. Nej. Nej. Men det kan vara svårt ibland för en del detta. Alltså. Det kan vara det. Ja, det är väl jättesvårt för vissa. Och för oss andra så är det helt självklart jul. Eller jul. Jag tror inte att vi kommer vidare i det här. Alltså, så enkla saker som jul och jul kan alltså ställa till problem för vissa personer. Vi ska sluta en minut tidigare än vi brukar. Vi tänker lämna våra sista 60 sekunder till Ludmilla här och hennes alldeles speciellt blommiga språk. Varsågod, då tittar du i den kameran och då har du en minut på dig från och med nu. Men vad ska jag säga då? Titta i kameran då. Ja, då vill jag tacka svenska folket. Ja, och vi tackar Ludmilla och vi tackar Lars som varit gäster här. Vi är tillbaka om en vecka, då ska vi utreda när använder du två, när använder du flera. Och då kommer ni tillbaka bägge två. Tack så mycket. Ja, tack så mycket då. Kan du säga jul? Jul. Här är en hel vitlöksklyfta. Lite lätt för mycket. Kom här med årets skörd. Ja, Alfons. Vad är det vi ska göra idag? Ja, vi ska laga bananer. Och vi ska skala bananer. Jajamän. Och vi ska skiva bananer. Jajamän. Alfons har vunnit bananöppnar-VM i Aschen. 6 000 bananer på lika många timmar. Vi ska grattis. Vad är det du har gjort nu här? Jag har lagt dem i blöt då, så att det blir lättare att skala. Så har du satt små gummiband på topparna här? Ja, för annars kan de ju nypa en och framförallt så nyper de ju ihjäl varandra. Då får du rycka av dem själv för att jag... Ja, men om du håller... Ska jag hålla här? Sådär någonting? Jag håller på båda sidor. Ja. Så håller jag dem så. Då rycker vi av dem. Så ja, så där gör ett proffs. Och sen, vi kan börja stycka dem där. Du kan faktiskt börja. Ska jag göra det? Okej, då skalar man. Och det är bakåt va? Eller framåt? Så här? Ja, nej, det är lätt. Ja, annars så om där du vill så kan du bara... Så där ja. Okej, och där har jag en banan och där är den nummer två. Och då lägger vi fondskalet där. Och där har du färska örter. Varför har du lagt om där?
Det är dill. Det är dill, ja. Då börjar jag så här någonting, va? Det här är danska bananer, men det finns också svenska bananer, men de är väldigt dyra så här. Så där någonting, då har jag skalat upp gjort en liten hög där. Och nu känner jag ju att det tar svida här i ögonen. Du kanske ska ha lite bröd. Så någonting, ja. Och då ska man suga på detta. Nu. Det är starka bananer detta, men... Är du nöjd med dem där? Ja, jag är nöjd med dem. Ja. Vi ska äta de här bananerna sedan. Ja. Den här är ju inte bra. Den ser inte bra ut. Om de inte öppnar sig under kokning, då är de inte bra. Då kan bli väldigt dålig magen av dem. Hur tillreder vi dem här nu då? Man bara äter dem som de är? Ja, man lägger upp dem. Ja. Då ska vi smaka här lite grann. Tar jag en bit här. Det ska bli spännande nu att se vad det här kan, hur den här kan vara. Det är gott. Det är jättegott. Jag har ju gått upp i vikt lite grann också under den här serien. Alltså, så det är ju inte bara det här vi äter, utan vi får ju också åka runt i landet och äta som fan på olika restauranger. Så det är ju bra. Nästa vecka ska vi koka lim och saffran och göra en bomullstopp och färga in och hålla på och skoja oss med det. Och munhuggas och sådär och prata lite sådär, precis som att vi var hemma hos varandra i varandras kök och bara kände varandra för tid och evigt. Ja, ni har ju allt stöd som ni kan få av publiken. Kom fram med det nu här! Lätta er att jätta inför en sån här tävling, kan det vara gött och ha outat ett och annat. Jacko, kom upp med näven nu. Är det inte så att du har haft tankarna någon gång? Once in a while eller sådär, eller vad det heter. Har ni inte haft tankarna? Ja, det kommer näven upp. Det är bra. Det är starkt. Första man i valsen som vågar erkänna detta. Det är starkt, Jacko. Då ska vi se, Björn. Har du aldrig känt suget? Har du aldrig... Jo, det är bra. Där kommer nästa man ut också. Oh, vad gött det är. Och få outat sig. Det tår i kroppen, det gör det. Och då drar lite grann. Vilka fina applåder. Och då är det Petris tur. Har du aldrig känt tanken? Har du aldrig tänkt att vara tillsammans med en karl någon gång? Har du aldrig reflekterat att det skulle vara spännande? Och nu ska jag vara helt ärlig. Känn vilket stöd du har i stadion, Petri. Kom igen nu innan 1000 meter, så kan det vara gott att få bort det oket från axlarna. Ja. Nej. Niklas Wallenlid, upp med näven. Har du bugat eller inte? Eller har du haft tanken någon gång? Har du kysst en karl? Upp med näven och hela stadion stöttar. Det kommer en finger till. Det är bra. Det passar i mallat. Vad vi erkänner, det är bra. Det sitter långt in i det, vet jag precis. Det tar på kroppen. Men känn vilket stöd du har. Åh, vad ser det? Och det är en till. Det är bra. Nu kommer de ut. Det är Fredrik också som erkänner. Ja, visst har jag känt den tanken. Jag har väl någon gång kanske eventuellt bugat. Åh, vilka fina applåder ni får här av oss i stad. Då ska vi se. 4 av 8 man har alltså bugat. Välkomna ska ni vara till Bildjournalen här i Malmö. Vi är naturligtvis i Roseum, för där är vi alltid. Och jag står och trycker lite grann bakom en pelare här. Men jag vinkar fram där borta nu. Tjolaho, tjolahoppsan, här är jag. Och idag ska vi prata inte om fyskamprat, utan vi ska prata om minimalism. Och minimalism, det där vet ni, nu smyger jag förbi här lite kvickt. Gör en sån här liten konstnärlig språngmarsch alltså över och tittar fram lite så där smygigt som vi brukar göra här i Malmö för att just gestalta att vi är lite crazy och lite konstnärliga själva. Det är inte bara att vi tittar på konst, utan vi håller på med sånt där lite spjuveraktighet vi också. Vi ska alldeles strax prata om minimalismen, men innan det så ska vi göra det här så att ni tänker att de är ganska avspända de här skojarna nere i Malmö. Nu kommer jag att ta mig över till den här fjärde pelaren så fort jag kan utan att ni märker mig. För det här är verkligen minimalism på ett sätt. Där han är knappt med att se. Och om jag ska nämna några minimalister så kan vi ju tänka oss Bryce Madden som kanske är en av de allra roligaste. Nu kommer jag fram precis så där lite nonchalant som jag brukar göra. Vi ska ju nämna dem vid namn alldeles strax och snart. Så kommer jag att försvinna bakom den pelaren för att dyka upp där borta. Det där tror ni inte är sant. Men sånt där kan vi göra här på Sveriges Television nere i Malmö.
var ju görpirrigt då när vi kom ju i båten allihopa och så hoppade vi i land och står Anders där. Jag trodde jag skulle dö, för man har ju sett honom mycket på tv och såna grejer då. Han är ju görsöt. Hej och välkomna till ön Grinda. Hej, välkommen till Grinda. Ja. Båten ni ser där kommer att vända och åka härifrån för att komma tillbaka och hämta någon av er. Men nu, ja, varsågoda. Lite grejer, lite saker. Och jag säger det en gång. Välkomna till ön. Först så kom vi i land då. Och då skulle vi få ordning på alla saker. Och alltså, jag tycker det funkar bra liksom. Det tycker jag. Kastrum, vad fan, okej, jag vet det. När vi kom då så tyckte jag att alla verkar sköna. Alla verkar glada och liksom positiva och sådär. Och sen efterhand så har det blivit så här, lite... Ja, Jocke har ju varit pickig så här, jag ska säga, liksom, precis som brorsan är hemma. Lägg ner det där, vad fan, det är väl, vi får väl bära iväg det. Jag vet inte, det är speciellt göteborgare liksom, de kan trycka på mina knappar liksom, bara genom att vara. Han behöver inte göra någonting, han behöver bara se han stå, bara. Hur karn står liksom. Han har ingen hållning, han har ju liksom ingen kropp liksom. Det finns ju liksom inget fäste i honom liksom. Han är ju bara som någon jävla jättebaby som drar omkring. Och det där kommer jag ha svårt att acceptera i längden. Okej, det här är jättebra, för vi har nog en vagn. Vi bara lasta på här. Ja, det är en jättefin ö vi har hamnat på. Det är inte alls som hemma i Åkersberga. Det är vatten och allt. Och alla som är med i gruppen verkar väldigt... bra på något sätt, alltså starka, fina, vänliga människor som vi jobbar bra ihop och ja, det verkar jättekul, Titti och Jocke och alla. Det var jättekul kommer vi ha det. Vi hade gått iväg några stycken och så styrbjörn hade stannat kvar. När vi kom tillbaka då hade han byggt ett helt sån här vindskydd. Helt fantastiskt. Helt fantastiskt. Han är otroligt händig. På vägen så fick jag slicka fatt. På henne så kände jag mig så patt. Och hi och hi och hej. Så roligt är då. Och hi och... Jävlar. Du kan lägga slanerna där. Det kan inte. Åh gud vad det. Och det är inte precis Grand Hotel. Men det är tyst och fridfullt. Som man säger i aristokratin. Nej, jag hajar. Låt dem tro att Göteborgs mongot har byggt lägret. Låt dem tro det. Erkänn nu, det här är inte du gjort. Det är de. Och om du inte tror att jag har byggt lägret så att illa honom, då är du fan med. Fan, då bör du inte tro det om du inte vill då. Så, då skiter jag vad du tror, sa jag då. Så säger han till mig så här, ta dig, ja, jag vet inte säga det en gång, så jävla dumt var du. Ja, tjena, jag heter Styrbjörn Nilsson, som är här fotbollsspelaren. 1958 är jag född. Familj, pappa, Kenneth och Mats, en halvbror, som jag delar rum med kan jag säga. Fast det är rätt stort, det är ändå nästan 40 kvadrat. Fan, vilken god röv hon har Spärgård med. Jag känner att du har gassat. Hur gammal är du egentligen? Jag är känslomänniska kan jag säga. Kan vara känslosam och sådana grejer. Jag har hört av andra säga. Så jag vet inte. Kanske ni får fråga någon annan. Har jag borta tänderna? Lägg av! Svin. Kommer sakna minst. Kanske är brorsan då, Mats, som jag har delat rum med. Jag rätt gött kommer jag från någon. Jag har varit lite bråk på sista tiden sådär va. Inga dörnar, Ode. Aj, inga dörnar, tar jag ju. Den är den bästa. I'm turning down, turning down. Who's you gonna call? I'm bad. Så här, den är bra.
Vad gör mig till en bra Robinson? Ja, det kanske är att jag är grymt händig. Sån, har alltid varit bra på såna göra grejer. Skålar och såna här grejer, va? Kolla där. Fan, vilken grej. Fan, vad onödig du är. Det blir kött ikväll. Lägg spara den. Titta, vänta. Björn, nu kan det för det blir kött ikväll. Oj. Men hej. Kolla. Wow. Han har gjort grejer rätt åt alla. Skoblock är det man ska ha i skorna. Ja. Björn, får du skoblock? Oj. Storlek 44, jag kollar under. Du har de finaste skoblocken jag sett. Borta. Tandborsta. Jätteviktigt. Det känns nästan lite onödigt att göra. Och göra för fint har jag tänkt på också, för då kanske de blir irriterade, de här som är med då. Björn! Vad är det för någon då? Ingen aning. Nej. Ja, vilka är det här? Det här är ju en jättekänd person. Och det här är ju då också en kvinna som också är väldigt, väldigt känd för oss svenskar. Och kanske i hela Norden och kanske i hela världen. Men vilka är de? Vad är det för en liten tö som sitter där med tandvärk? Och vad gör hon på den här bilden från 1943? Då den gjordes. Och vem är den här? Och vad har de för kopplingar? Vi ska reda ut det nu här. Är det lillebror Söderlund som sitter så här konstigt? Är det lillebror Söderlund? Eller är det en stora syster Söderlinda? Vad fan vet vi? Hon läxat upp barnet och brutit armen på henne och lagt den som en boa runt så här. Sagt att nu får du sitta, nu får du värma och vara som en boa för mig resten av livet och hänga dig fast med mig. Och sagt epoxylimmer och limmat ihop fingrarna på henne. Det ska barn ha. Ser ju ett djävulskt grin, hon har ett stort herpesblås. Det kan ju tyda på att hon har varit ute och legat med vem fan som helst. Hej vilt, folk har fått dunka henne efter vägarna bara. Hon har legat där och antingen nykter eller full eller sådär. Det har inte spelat någon roll. Utan hon har legat där och hållit isär så nästan ljumskarna har knakat som på kycklingar när man tillagar dem. Att hon har blivit bankad i många år. Och nu sitter hon här helt slut och pustar ut. Med frukterna av sitt evinnerligt knullande runt i Europa. Jag vill skriva i Europa som Dan Hammarlund skrev. Det är just om den här målningen. Flickan med sädet i sig, som den heter. Och här ser vi då dessa mystiska kurvorna från tablettaskarna. I mannen har samlat ett damm, ett magiskt damm i tablettaskar. Och för alltså ihop dessa askarna, en so, en fruxo, en saltekatten till varandres. Och då händer det magiska fenomenet på Alfa Lavals huvudkontor, släcknar ljuset. Men för att göra ett större kontor slucket så tar mannen ett antal askar, i detta fallet 6 askar, både pix och för var han mer violpastiller bland annat med det här dammet, magiskt dammet huxel i puxel, säger han, för tillsammans detta och så magiskt pratar magiskt, då slocknar alltså ljuset på SKFs stora anläggning. Missa inte Stora Magiker ikväll 22:20. Det var roligt, det var väldigt roligt där att vara med ikväll. Har ni fått panikångest någon gång? Jag sa att jag har haft panikångest en gång. Jag vaknade på natten och hjärtat slog upp att du bröstkorgen på mig. Jag tog mig en god whisky, en virrepinne, och så var det borta. Och då hade jag en kompis till mig som hade ett sånt makrillben som bara kom ur näsan. Bara när vi satt och käkade upp på regatten. Så jag tycker inte om makrill. Så jag sitter och
Fan, ett makrillben som sticker ur näsan och han hostar och nus. Han nus väl 30-40 gånger. Till slut fick vi ta en näbbtång och dra ut det makrillbenet med blod. Men vi satte en tuss som vålig vadmal upp i näsan på honom, så gick väldigt bra. Förresten var han hinkstväxt. Jag vet inte vad ni vet vad det menas med, men han var en jävla snabblad. Gunnar Arvidsson heter han förresten, bor på Brolandagatan 9 i Göteborg. 031 52 01 26. Det är bara att ringa till honom och snacka och fråga, är det här säkert eller ljuger den sköjan? Och om jag ljuger så går ni ner mjukt och fint och bara sänker mig med en snyting vad ni vill. För så länge det är nävar med så spelar det ingen roll. Men när det blir verktyg och vapen och knivar och sånt råkur med såna grejer, då vill jag gärna veta det innan så jag kan ladda med samma grejer. Men det där är ett allvarsord från mig som vi känner igen. Ulandsbron, vilket jävla skit. Det är bara massa bugar som vill åka hit och dit. Ulandsbron, vi hatar dig. Det är bara gjort av bajs. Ulandsbron, käft på ur. Vad med och sjöng istället här. Ulandsbron, jag hatar dig. Den är ju gjort av bajs. Nu kommer han av sig. Walter, är du inte klok eller? Vi har en gammel bugjävel som sitter där och spelar dragspel. För han är billig. Därför har vi mer än man kan inte spela. Vi hatar dem allihopa. Ge honom en gruppstryck när han kommer ut. Dra av honom kläderna för fan. Och smiska upp djävulen så han inte vet vad han heter. Släng honom i dammen. Jag skiter i veckan för den gubben ska vi inte ha med här ikväll. Herregud, herregud. Bor du hemma här nu? Bor du hemma hos mossan? Ja, mossan. Din är nu. Det är den stora slaglåten. Vi ska ta den på slutet. Men innan det så ska vi ta upp en skojarepublik. Liken, håll käft på dig. Vad sitter du och gapar för förresten? Stäng käften, du ser ut som jävla fågelhåll. Kom igen nu då, här är han. Och vad roligt, han är med oss ikväll. Vi kallar honom för Evert eller något jävla pissnamn. Upp med dig, Evert för helvete på vagnen. Upp med det här. Bara lägg dig på, det är inga problem. Så han får en applåd och vi räknar ner som vanligt när vi har en sån jävel uppe. 10, 9, 8, 7. Bra. Och så sätter vi honom i svålen här. Där får du den. Och här och du, håller du den i näven. Håll den i näven. Ska vi se. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0! Det får han sig jävel i svålen! Nu går svinet till slakt! Här kommer han ut med fanskapen! Det gick han ut! Herregud, herregud! Har du inte någon fru? Bor du hemma hos mos? Mos och mossan din är nu! Tack ska ni ha! Vi syns nästa vecka! Då ska vi jolera med småpojkarna på scenen! Upp en stor jävla svettig kar kommer upp! Och lägger några sådana liktornsplåster och grejer i en påse. Sväljer ner alltihop och rycker upp du käften med snurren. Se oss då! Hej med er! Vad roligt detta var! Nu börjar tävlingen förresten. Och var med för nu kommer det att gå undan. Titta här! Kom ett nummer här plötsligt alldeles ovanför min hand. Hur kan det vara så? Så kan vi göra det på SVT. Nummer 9 blev det. Och då betyder det att det är 9 stycken människor som får komma hit och stå annars. Som en ring runt med oss är löjlig ut och vara hypernervös och darra händerna och se sköja ut. Och idag det var ett nummer som fyllde upp hela rutan. Det kallas för helrutsnummer det. Och då ska ni plutta för hela talongen. Inte med det numret ni såg, utan ett helt annat nummer. Då ska vi se, där kom ett nummer till. Och där kom jokerraden. Och nu är det tipsbingo på den sidan. Jokerrad på den sidan. Och under mig har vi V65. Samtliga resultatfräser gick väldigt dåligt. För han den är Igor Dagstidsson The Boys. Och klämmer ju Ranning och de här olika hästarna, vad de heter nu. Vad heter du spelat förresten? Vill du vara med på någonting eller vad håller du på med då? Vad roligt då. Vet du vad du har vunnit då? Precis, det visste du. Så mycket sill. Abba sill, du orkar äta vid ett och samma tillfälle. Då börjar jag nu med en grej så du. Har ni chansen? Och det är det första telefonsamtalet. Vad roligt, vad fort det gick du. Vad var det då? Precis. Själv är bäste dräng. Jag vill. Så är det. Du kan inte låna Rafikis grejer heller. För han är orangutang och det passar ingenting. Du får ha minst 4 par om det ska funka. Och glasögonen kommer att sitta dåligt på dig. Och nej, det blir ingenting. Det spelar ingen roll. Nu är det så att vi råkar bo i ett område där de åker till Österrike. Men vi ska inte dit. Vi är en arbetarfamilj och vi har inga pengar. Tänk på detta nu och så är det sluttjatat om detta, okej? Okay? Jag vill åka till Österrike! Nej, du får prata med pappa då. Då får du ta pappa, då får pappa bestämma och då får han ta sina pengar om du får åka med. Punkt slut. Fittkärring! Vad sa du? Vad sa du? Jag hörde allt vad du sa.
Här är en hel vitlöksklyfta. Lite för mycket. Kom här med årets skörd. Först ska vi berätta att det var naturligtvis Artos som vi sökte i de tre vise männen som fäktades så in i bänken och hade en sån här värja som det skulle vara. Vise männen och värja alltså. Det var då och nu är nu. Nu ska vi laga mat med humor. Jag lägger den där uppe och säger, Gunilla Nyros, du är välkommen till oss här. Så där håller hon på när hon lagar mat. Precis, så där. Och humor och mat går ihop. Hans Alfredsson och Gunilla Nyros har givit ut en bok. Precis, ja. Det är roligt. Det är väldigt roligt med mat och det ska vara humor i mat också. Ja. Precis. Och vi ska laga någonting väldigt, väldigt gott. Och här har du din lilla ros. Oj, precis. Ja. Vinäger. Vad sa vi? Det fungerar nästan inte. Ja, det gör den inte. Oj, där kom det där. Så sprutar lite hejvilt. Som flickan. Precis, som flickan. Och vi ska laga mat ändå, mitt uppe i alltihopa. Och vad är det vi ska laga? Vi ska laga forellsurprise. Och om du tittar, nu ska jag visa dig något. Ta kikan här, ska du få se de små fjällen. Precis. Och då ser man om den är färsk. Nej, ja. Precis. Titta mer. Jag kikar här. Ja, det ser bra ut. Precis, det ser väldigt bra ut. Ja, jag tyckte det såg bra ut faktiskt här på fiskens sätt. Ska vi pressa ner den här fisken? Ja, det är pressfisken. Du ser, det är lite trött. Oj då, precis. Det var visst någon som la någonting. Under, va? Det är väldigt, väldigt roligt. Vet du vad detta är? Nej. Här kommer en till. Precis, där kommer en till. Och det där är roligt. Det är väldigt roligt. Ja, tack ska du ha för du ville komma. Nej. Ja, det är också väldigt roligt med matlagning. Och nu får jag, tack för det. Ja. Och den här då? Som jag gjorde när jag var liten. Häng på nu och titta oss på oss på lördag. Det är roligt med sånt här. Nej, nu tar du runt nötterna. Mycket har ju sagt om Tom Harald som regissör. Bland annat att han är ett geni. Nu har snart Toms nya film Stefan och John premiär. Och Tom, när du jobbade med Lena Endre i filmen Juleljusen, då pratade hon i en intervju om hur hon kände sig så trygg med dig. Hur gör man för att skapa en sån trygghet? Man litar på varandra helt enkelt. Man gör inga såna där utspel eller någonting som stör. Vi måste lita på varandra, du och jag. Ska det här funka så måste du lita på mig, jag lita på mig själv och du lita på dig själv. Man måste lita på varandra. Jag litar på dig! Jag litar på det! Titta! Ta emot mig, Anna! Hur gör du för att skapa den tryggheten? Hur gör du då? Vad svarar då? Hej! Ja, då fick du dig. Läxa. Gillar du ris? Ha? Gillar du ris? Ja. Ja. Ris är gott! Ris är fruttigt! Riskakor! Ris är gott! Fy fan vad det här var för ljumskarna! Hoppa, lanta! Herregud, Stefan! Ah! Det är ljud! I tystnad! Nu sitter jag här. Och ha dig på konet, förstår du. Och är det så att du så mycket som låter det minsta, så ska jag fan med se till att du aldrig får ett jobb i den här branschen. Det kan jag lova. Kom nu med tystnaden. Varsågod. Jag hör inget! Jag tänker på en gång du har faktiskt slätat av Ulrika Knutsson. För vi skulle symbolisera det här kyssen. Kommer ni ihåg den förresten? Men det där ångrade vi väldigt mycket efteråt. Vi sa det att det där berättar vi inte för dem, men det var så länge sedan nu så jag tycker nästan att jag kan göra det. Här hittar jag någonting. Det är en sån där röd fläck som man har, antagligen någon som har sålt en bild. Det är ju roligt att de kan det. Än nu. Jag hade någon sån här konstiga steg när jag var liten och jag liksom hopsade iväg så det här. Mystiskt. Det var något fel, alltså det var något med gommen som inte stämde. Det var liksom var precis, vi var för lika tror jag egentligen, men det där kan vi lämna därhen. Nu är det snart dags att liksom runda av det här programmet, men innan vi gör det så ska jag försöka att göra en ska vi säga, nästan osynlig passage från den här pelaren här bak som jag håller på nu i, jag vet inte, i 5-6 minuter bara och så skjuta mig över liksom så där lågt. För det är ju ändå kläder jag har lånat från rekvisitaförrådet här. Sveriges Radio i Malmö. Jag hasar mig, jag har en jävla dålig kondis.
enormt riktigt sån skitkondis just nu, för vi har varit rest mycket. Men jag står här bakom och nu gör jag samma lite sådär hasande åkning över här, lite minimalistisk sådär. Kämpar och kämpar för mina pengar. Bara 18 000 i månaden, för det är en halvtidstjänst jag har på kulturprogramsavdelningen här i Malmö. Jag står här bakom. Hallå! Här är jag helt slut. Se oss nästa vecka. Då ska vi prata om Carl Larsson igen. Ups, den här andra skivan finns. Den här med vit. Välkomna och... Vi börjar direkt med ett brev. Jag ska kanske säga att förra veckan så pratade vi om krupp och åldersakne. Hur det kan vara att få akne upp i hög ålder. Vi ska börja med vårt brev och det är Gunvorg som skriver att din man, han vågar inte skriva själv. Men det ska ni inte skämmas för att skriva till oss, för att vi tar alla brev på blodigaste allvar, ska jag säga. Att han har oerhört fula fötter, säger du. Och du har slått i en bok där det står att man kallar det för päronfötter faktiskt. Och under fästingssäsongen är det inga problem, för då går han mest runt i stövlar, står det så här. Men vad ska jag göra nu när man vill ha promenadskor och det blir allt mer höst? Ja. Vad gör man om man har fula fötter, Dr. Kai? Jag... Det här är ju... Det här med det yttre har blivit viktigare och viktigare. Jag har ingen aning. Tack. Då har vi kommit fram till ett brev som jag måste säga först hamnade mellan stolarna här hos oss. Det var uppe och vände på Aktuellt redaktionen och Jan Geo tittade på det, men han tyckte att det inte var hans bord som han uttryckte det. Jag läser innantill. Hej, jag heter Kent och jag skriver till er ifrån Grebbestad. Jag undrar, vad gör man med den genanta kulan som oftast laddas ner i pistolen och inte fyras av? Undertecknat en förväntansfull kamrat från Grebbestad. Mm. Jag tror då, Kent, att du menar det här med att ladda ner kulan i loppet och så riktar den mot boven och säger, ger du dig? Och han plötsligt ger sig alldeles för enkelt. Vad gör man med kulan? Den nervösa kulan som man kan kalla den också. Och Dr. Kai, du har gjort en film på detta som vi ska titta på. Har jag? Det har du. Kommer här. Fantastiska applåder han får, en slammer med Pegasus. Nu ska det bli roligt att se vad detta kan ge. Nu håller vi tummarna, för det här ekipaget betyder... Nej, noll. Då bockar vi av en nolla på första hoppet. Noll. Det var inte mig, det går... Där kom något. Och där, båda från hästen i 4 poäng. Hittills för Pegasus, riden av Ernst Lanner. De har varit nästan för bra på sista tiden. Där var en nolla. Bara små, små, små. Där kom något från Lanner, tror jag bestämt. Då är det 8 poäng. Det gör 16 poäng. Och vi kommer in på HM. Och där kommer en liten från Lanner. Spännande. Vilket... Oj då, vilket stöd, vilka applåder han får. En Ernst Lanner på Pegasus. Nu ska han ut på själva fältbanan. Oj då. Jag tror det var både häst och ryttare i en vacker förening. Hej och välkomna, Swing It Magister, och den här serien kallas. Och 4 tisdagar framöver ska vi spela golf, ni och jag. Jag heter David och ska ta med er på en ny golfexkursion. Vi ska lära oss 3 slag. Det är Walter Rigner, österrikaren, som har kommit på den här
det här slaget, alltså det Rignerska slaget kallar vi det för. Man börjar i en 40-gradig vinkel mot bollen. Man står alltså inte på det traditionella sättet. Tittar upp och så kommer den här ramsan som alla och en var kan nu. Jag har aldrig sett en sån stor kråka i hela mitt liv förut. Och där kommer slaget efter den. Alltså man väntar en stund och så säger man den här ramsan som ska ta exakt 5 sekunder. När man står ut här. Parafrasen på slaget är till stickelslaget. 2 bollar man lägger upp dem så man får inte favorisera någon av dem. Man spelar alltså på den bästa bollen. Tvåsam, fårsam, fyrsam som heter det. Alltså, 2 människor som spelar tillsammans kan slå ut varsitt ekipage bollar som spelar på vilken jävla boll man vill helt enkelt. Om man hittar någon boll också så är det helt tillåtet. Och på den bollen spela. Man behöver inte spela heller. Man kan bara gå och snacka lite grann och låtsas liksom bara skjuta klubban framför sig. Allt är tillåtet när det gäller nygolf. Jag vet till och med någon som spelade golf utan att egentligen vara medveten om det och hörde röster större delen av det året även. Och bodde på ett väldigt trevligt hem och satt i en stol och andades resten av säsongen. Det är en lång historia. Nu ska vi slå det här till stickelslaget. 2 bollar, bäst forsam och så upp. Vänster vinkel på ham. Där kan ni fram mot bollen. Upp och så ramsan. Här är jävla vilka fåglar det är ikväll. Det var en speciell stämning. Och så spelar man på tightlist 7:an som hamnade längst fram där. Så finns fantomslaget. Man har helt enkelt ingen boll. Jo, man har en boll ut, men man slår inte iväg den. Och slipper att springa och leta efter bollen för man har, då har man den i fickan. Så bollen ligger där. Foten fram. Samma vinkel, upp och ramsa, men dra tillbaks, skjuter fram foten och slår på Halles Valkus istället. Som har i stort sett samma klang som en boll. Men med en enorm smärta som man får lära sig att ta i det slaget. Vi tittar igen, 40 graders vinkel mot bollen. Upp och ramsan kommer, vilken jävla bullfetta detta är. Pang kommer den. Fast egentligen på Halles Valkus alltså då. Vi ska lära oss att svära också. Följ med mig nu ut på fairway så ska vi åkalla de högre makterna. Men vi ska göra det med stil också enligt Walter Rigner, österrikarens princip. Tack ska ni ha. Ja, du gör som du vill, vad du som vill läsa den. Och så avslutar vi med en tråkig nyhet. Över 60 plastkirurgiska kliniker har fått stänga i landet. Speciellt är det de som håller på att syssla med penisförkortning då, som lider oerhörda... Ja, alltså det första jag gör som ses med A, det är alltså preoperation. Då tar vi alltså bort den här biten helt enkelt. Det rör sig mellan 6-8 cm beroende på vilken längd den totallängden är. Om den är runt 40 cm eller mindre. Ja, du ser här, det kommer vara en mindre snopp helt enkelt. Som... Ja, det blev ju inte alls den håsen vi hade hoppats på. Ja, vi har redan tvingat många att gå och vi kommer få släppa flera. Jag tror att vi tyvärr är de första och de sista inom den här branschen. Ursäkta mig, jag sa tydligen fel där. Det heter alltså plastikkirurgiska kliniker och inget annat. Så vill vi komma in med en rättelse också tidigare i programmet här så sa vi att Esa-Pekka Salonen, att han skulle vara backhoppare. Det är han inte, utan han är backhoppare. Just det. Ska det vara rätt, ska vara rätt. Precis, rätt ska vara rätt. Och så en liten dementering till faktiskt när vi ändå har det ämnet uppe så här tidigare i ett annat program, jag vet inte om det var någon 4-5 dagar sedan, så råkade jag säga så här, nu ska vi gå över till sporten. Det skulle vi inte göra, utan vi skulle lämna över till sporten. Utan vi rör oss ju inte, utan vi sitter här kvar. God kväll. Det har varit en mycket spännande elitserieomgång. Brynäs tog emot Djurgården upp i Gavlerinken. Vi har fått sett ett stort slagsmål mellan Per Joos och Niklas Falk och Ove Molin har gjort ett fantastiskt vackert mål. Dessvärre har vi satt sport som vanligt rättigheterna, så jag illustrerar istället. Ja, jag tar väl på mig lite Djurgårdsmundering då, för jag tänkte börja med slagsmålet mellan Falk och Per Joos. Och det är Falk som driver upp pucken över blåa linjen när Per Joos då bara, han trippar honom. Och Falk blir skitförbannad och ska på. Men så, ja, han är, jag förstår direkt att, men Per Joos, oj, det är inget till. Och hjälmen far ju av för Falk och bara, Joos är på och bara, där är fintra. Och Joos åker ut, men i alla fall. Nu drar jag av med Djurgårdsknacksen för sen kommer Ove Molins mål och det är ju rackarns jävla skönt. Han lurar upp Stjärnqvist eller vad fan han heter nu. Han nästan sitter som en macka uppe på läktaren. Och sen så liksom, och bara stänker in den sådär. Ja, ja, ja! Ja, tack för ikväll. Vi ses imorgon 21:40. Varsågod, kom med din tystnad.
Herregud, Stefan. Men du ska väl inte tala i tystnaden? Tyst är tyst och tal är bredare. Kom igen, kom i din tystnad nu. Men kom i den. Kom i den! Herregud, Stefan. Men det är fan, du ska inte... Där har du något. Där hade du något. Och det behåller du. Nu behåller du det. Och så kör du i din tystnad. Behåll det nu. Herregud, Stefan. Shh, shh, shh. Inte prata. Skapa. Skapa. Herregud. Fan, jag har inga nu. Fortsätt. Du, KB. Herregud, Stefan. Det här blir skitbra. Du måste ställa upp så. Vi ska åka till Malmö, känns du. Håll käft, vänta. Tyst, vänta. Hon tjatar den här jävla fittan jag har här borta. Så. Jag vet inte. Jag har... Håll käft! Fiskaren Jigglepuff vänder sig till mästaren och frågar: svara, Pikachu. Om jag får en fångst av energy i mina nät, i ditt nät, får du både Bulbasaur, Beedrill, Meowth, Mew Mew och de andra lärjungarna. Välkommen till aftonens helgmålsringning, där den mobila kyrkan på Överängen Storg ringer in för våran tanke att skicka tillbaks lite grejer till Japans barn, till åminnelse av den dagen då Jesus rider in i den heliga staden. På en råkosttallrik läser vi namnet på de 4294 stycken Pikachus som finns. Ghastly, Wakeness, Blixt, Resistant 3. Välkomna ska ni vara till naturen, och vi ska prata om jakt idag och nya jaktformer. Vi har med oss en jägare här. Lasse, du är inte bara bög. Du är också väldigt snabb, för alldeles nyss så sprang Lasse i kapp den här lilla fältharen faktiskt, som vi ska sluta programmet med att avliva. Vi ska skjuta den. Vi har sparat det bästa till sist. Och en sån här liten rackare är ju, ja, den här lille är ju bäst om man bara steker den lite i pannan så här med smör och så, ungefär som en kantarell kan man säga. Ungefär lika länge ska man laga den. Vi ska träffa Olof också. Följ med mig upp i skogen, så ska vi prata om en splitterny jaktform, nämligen just det, endurojakt. Vi sitter här nu i slutet av maj utanför Solna faktiskt, i en skog här. Och du jagar med enduro. Varför gör man det? Det är fantastiskt härligt. Man får ut i naturen. Vilken sinnesstämning man än är, så när man kommer ut, då blir man ju smittad. Man får ju en enorm sinnesnärvaro. Kommer i balans. Och det är jätteskönt att vara ute liksom, i stillheten. Det är fint. Vad är det du jagar i första hand? Ja, vad som helst. Precis vad som helst. Från små, små fåglar till älg. För idag är det grytjakt som gäller, va? Mm. För nu är det mitten av maj här, och du har inte fått någonting hittills, va? Nej. Lilla djur. Kommer det? Hör du? Min jävla lilla skit! Brukar de komma ut, eller fortsätter de envisa som jag? Har du något knep och något tjuvtrix för att få ut dem, eller hur gör du? Ja, jag har ju massor med knep och tricks, men det är inte så ofta de kommer ut. Nej. Blir de inte arga då? Nej, det är gott. Men det är
i Lindborg för den där lilla rappen. Har man tur med så kan det vara unga eller något som har så tryck med. Du hade gjort ett uttalande, vet jag, i Dagens Nyheter för några månader sedan. Du sa att om båda parter var med på det och ingen kom till skada. Nej. Så var det helt okej. Det tyckte jag var fint sagt av dig. Men tror du att det här är någonting som kommer att breda ut sig mer och mer? Eller är det ni fyra som håller på? Det är din bror och dina föräldrar som håller på med detta bara. Men blir ni fler nu eller? Ja, vad tror du? Blir inte du sugen? Hur många var ni som gjorde detta och visste om det överhuvudtaget? Det var Johanna Nilsson och det var verkställande direktören Pravitz. Hur många hundar har det rört sig om ni? Jag vill minnas det rörde sig om mellan 200 och 250. Vad tycker du om detta nu att de inte erkänner att de har varit med och grävt ner alla hundarna? Jag tycker det är mycket svagt av företagsledningen. Det verkar ju som om man försöker att skylla ifrån sig på platschefen och låter honom bära hundhuvudet så att säga. Vet ni vilka som ägde hundarna? En del av dem var märkta så det visste man ju och en del var omärkta så det hade man ingen aning om vad det var i dessa. Hundarna måste ha varit väldigt arga på er eller? Ja. Bet efter er och sådär? Till exempel. Tack så mycket. Jag heter Cecilia och är 30 och jag ska sjunga Barbara Streisand när hon sjunger Come Rain or Come Shine. Ja, det där var ju riktigt bra. Här är en hel vitlöksklyfta. Lite lätt för mycket. Kom här med årets skörd. Välkomna ska ni vara. Den här stolen kommer ni ihåg förra veckan. Det var en tjock tant här och lagade käke för oss som vi åt. Och då satt hon sönder den stolen och smet och sprang iväg här. Och vi fick inte tag på henne sen efteråt. Och tittar du på oss idag så ringer du väl in och gör rätt för dig. Då ska vi laga modern mat. För det här är Siversen från Moderna Museet som är kock där. Vi ska laga tre rätter. Och vad är det vi ska börja med? Vi ska börja med en liten grisbit på isbit. Precis, grisbit på isbit. Det där låter. Skulle jag vilja att du börjar med att lägga upp lite is här på tallriken. Inte med händerna, inte med du får händerna. Använda det verktyget. Precis, vi tar den här ispinsetten som jag har lärt mig att det heter. Och hur många bitar lägger vi här? Tre bitar. Tränne bitar kommer upp här och läggs på kanske till och med fyra bitar. Nej, tre bitar blir det, ja. Mm. Varsågoda. Ska vi lägga på den lilla grisbiten på isen och där kom den. Ska man lägga vad som helst på is för att vara rätt? Ja, vad säger du? Ja. Nej. Nej. Vad blir det nu? Nu blir det noll. Mm. Och fimpar ska vi noll laga. Och fimpar alltså. Mm. Hur börjar man att göra noll? Ja, då har vi redan gjort det. Jaha, så snabbt var det. Och så där gör ett proffs naturligtvis. Ska vi laga fimpar också? Ska vi ge på hemma överhuvudtaget. Och fimpar, det har vi redan förberett. Det rökte jag i morse i en bra hög. Fast jag inte röker normalt. Jag fick ta nikotinplåster redan igår. Kan du lägga upp det på tallriken där också? Ska vi lägga dem bara så där? Ja. Bara sådär. Så där slår vi upp dem och lägger dem sådär. Så blir det där, ja. Räcker det? Sådär. Det är aldrig fel heller och lägga lite grönt på. Sådär. Mm. Lite basilikum lägger vi också här någonstans. Och varför hade vi lagt den där? Ja, för att varför hade vi lagt den där?
Jag kanske ska lägga tillbaka sen då. Nej, lägg på den igen. Så gör vi då, ja. Det där är lite känsligt. Det där får man känna av efterhand. Så där, noll och fimpar alltså. Vi serverar ingenting till att börja med. Och sen ett bra lass med fimpar. Och nu? Ska vi laga mustasch? Vi ska laga mustasch. Den gamla, fina mustaschen har åkt av farfar eller vem det är som har fått offra. Och det här har vi tre olika varianter. Mm. Och vilken ska vi ta? Ja, vad säger du? Vi har en... Tycker vi tar den lite borstigare. Mm. Sådär bara? Ja, sådär. Då var det klart. Mm. Jag vill lägga en fläskbit på också. På mustaschen. Så kändes det rätt plötsligt. Sådär är jag bara ett proffs. Försök inte det hemma för det blir aldrig bra. Tack för oss och se oss nästa vecka. Då ska vi laga karp och sånt och ha en levande grej här i en burk. Och den sprillar upp sig så in i helsike. Men det är nästa vecka. Nu är vi nu. Tack så mycket. Ja, skräck och spänning har varit ett väldigt viktigt inslag under SVTs 200 år. Nästa inslag är väl bland det läskigaste jag har sett. Hej och välkomna till det här programmet. Jaha, vad ska vi göra idag då? Jo, idag ska vi prata om er som kanske skäms för att ta med lunch till jobbet. Gör inte det. Utan ni, tycker jag, ska göra det på följande sätt. Titta på mig nu. Jag har gjort så här. Ja. Här har vi tejpat fast några pannkakor. Säg att det är torsdag. Ja, här sitter de och blir varma, kroppsvarma fram till middag. Jaha, jag vill ha ärtsoppa kanske. Då lägger jag den helt enkelt under armen så här. Och då får jag den varm fram till eftermiddag. Ett litet tips från mig till er. Och det funkar. Du nästan inne på fjärde dagen innan någon tog upp det och sa liksom okej, ska vi göra en grop eller? Då var det ju nära ögat och jag sa okej, så jag kan göra med en gång. Helt oväntat så säger Jocke då så här, och jag kan hjälpa dig Stubia. Nej, inget bra. Jag ska hon sitta där med den lilla sockerkringlan, den lilla lössekatten. Vem? Titti. Fan vilken röv hon har det. Jag tänkte att jag inte får flis i tjejen när han sitter där ute. Vilken gillar du? Vilken skulle du helst göra det med? Titti eller Margareta? Och han snackar en massa grejer. Bra grejer. Så vi snackar om tjejerna lite. Och vi snackar om Titti lite. Vi snackar om tidningar, serietidningar och sånt. Och vi snackar mycket bra grejer. De behöver ju knulla precis som vi. Liksom. Vi ska ju vara här. Men hur ska man börja då? Introducera. Det får ju passa på innan programledaren kommer hit. Han kommer ju att dra på hela högen, fattar ni. Vad fan, här har de tjejerna gått omkring liksom och borstat tänderna med bark och liksom bajsat i gropar. Liksom. Så kommer en flashig programledare. Det är klart att det rinner till då. Liksom. Jag tror att de vill knulla dem. De är så smutsiga i stjärten och så då. Gunnar, jag måste göra en grej. Vadå? Gunnar, jag måste göra ett behov. Ja. Hör du? Ja. Nu? Jag måste göra ett behov. Du får göra det i dräkten om du ska kissa. Du får göra det i dräkten. Ja, det är inte det. Det är tvåan, det är det stora. Ja. Gunnar. Jag har precis kommit ner. Jag kan inte göra det i dräkten, det går inte. Jag måste sätta mig här nere. Nej, det är farligt, då blir det övertryck. Var är du Gunnar? Här, ta det lugnt. Hallå? Här, ta det lugnt. Inte panik Gunnar, nu. Gunnar, jag sätter mig här nere nu. Det gör du inte, då blir det övertryck. Det är farligt. Åh fan. Vi får gå upp då. Ta det lugnt. Ta min syrgas. Nej, det är inget med syret, fattar du väl? Tryck ut jämna får du se. Ja, det hjälper inte. Nej. Det hjälper ingenting. Du får hålla. Du måste bäja, Gunnar. Nej. Fan, vi har ju nyss kommit ner. Gunnar, vi måste gå upp. Ja, då går vi upp då. Schysst, ja, det är bördigt. Det är jävligt bra, Gunnar. Tack så hemskt mycket. Ja, här sitter jag vid spakarna. Ibland så måste man lyfta ut ett program. Vi har både lyft in program och lyft ut program. Det här har vi varit tvungna att lyfta ut. Ja.
Det här är ju ett bord. Men vad är det för ett bord detta? Jo, det är ett pingpongbord. Men vad är det här? Ja, låt oss inte bli för detaljerade nu. Det här är ett vanligt pingisbord och jag undrar, vad kan ett sånt här bord vara värt? Ja, vad är det värt? Med remmar, med kuddar, inget nät, blott. Ja. Patinerat. Jag passar här, jag går bet på detta bordet. Det här kan ju vara värt vad som helst, det beror ju på vad man ska ha det till. Ja, men om inte du kan svara på det... Vi får titta här. Vad är det här för någonting förresten? Den där skulle jag nog akta mig för. Kan det här känner jag igen. Det här luktar ju sådär... Just det. Fan, vad är du? Ge mig en minut. Ge mig en minut. Ja, just det. Om du bara kommer Oj. Ge mig en minut. Ge mig en minut. Ja, och slappnar av. Du ger mig en minut. En smula. Så kan du kanske hålla i den här så att du vänjer dig vid tanken. Så ska vi se här. Vad heter va? Ja, nu ska vi spela pingpong. Ja, Nils-Åke, där drack vi ett glas varm buljong. Medan vi rundar av naturrutan. Nästa vecka så ska vi prata om hur det är att jaga i sån här miljö. Vi ska jaga fruntimmer. Vad tänker vi på då, Nisse? Ja, massa olika trick. Tappa pengar är jättebra. Mm. Nu är det ju lågsäsong. Det är bättre mot våren, sommaren såklart. Mm. Är de lovliga alla här? Är det bara att köra på? Här inne så är väl allting lovligt tror jag. Det man ska tänka på det är väl om det kommer in en mamma med en 12-årig son. Då måste man ju ta sonen först. Det är som en ko och en kviga. Ja. För även om det är mer kött på mamman så tar man mamman först och irrar ju sonen bara omkring och det är ju verkligen inte precis, bra. Det får man inte. Men man kan inte ge den ett busskort eller sådär? Det går inte som en hemadress eller så? Ja, men det är osäkert. Man får egentligen inte göra så. Nej. Okej, men vi ska prata om det nästa vecka då. Jajamän. Då ska vi ha drevkarlar också som kommer och driver fram brudarna för oss. Det blir bra. Se oss då. Oj, nu kom den här lilla smörstekta haren in som den här homosexuella jägaren sprang i kapp och sedan sköt. Han var så snabb. Ja, verkligen. Alltså, vi ska smaka på det. Tack ska ni ha. Varsågod. Tackar. Vi får ett glas buljong till här. Välkommen till oss till 24 timmars nyheterna. Och Cecilia och jag sitter här och vi har ganska gott om tid på oss. Vi sänder ju alltså dygnet runt med nyheter. Så att jag tänkte på det, att tänk om det skulle vara 24 timmars väder. Ja. Ja, det kan också vara jättetrevligt att man ska ut och ha picknick och sådär. Man vill veta hur vädret ska vara. Så tänker man, okej, nu sa de det i förmiddag. Att man vet aldrig hur det blir på eftermiddagen. Då ger man sig ut i skogen med mackor och Gore-Tex-kläder och grejer. Ja. Och så plötsligt så pang så brakar det loss. Och det kommer loss en älg kanske som är liksom där jättesugen och bråkar. Och så här på att nojsa och gojsa med det. Det har ju inte med vädret att göra. Men då kanske man tänker så här att om det är halt och regnar ute. Så kanske han har svårt med sina små klövar att få fäste. Då kanske man kan vara lite coolare i skogen och markerna. Men är det så att det är torrt och fint och de får bra grepp i djuren. Då fan man passar sig. Mm, och då har vi 24 timmars väder. Ja. Ja du, här förstår du, har jag kommit över ett dödsbo från Askersund och det är inte vilket dödsbo som helst. För i det här dödsboet låg ett linoleumgolv, ett högpotent linoleumgolv som slutade tillverkas 1973 och det är just de här skärvorna som ligger och pyr inne i dödsboets epicentrum som jag tycker om att arbeta med. Och vi ska röka det här? Vi ska röka det här, ja. Så om du bara hoppar i dem, ur de skorna och i de skorna. Så där, ja. Viktigast av allt är att du håller fast dig för fan ordentligt, för här bär det iväg snart. Så sätter du på dig den här masken. Ja. Så ja.
Så där. Så släpper jag på... Så släpper jag på ventilen här. Så ska du se att det skjutsar igång. Så där ja. Så där ja. Om du bara, om du sparar lite till mig också. Åh, fy fan. Det är djävulen där. Står det lite. Åh, gode Gud, låt mig få stanna i detta hörn av världen en stund. Ja. Nästa vecka ska vi känna direkt från Skansen. Följ med oss då. Hej alla barn, nu ska vi berätta historien om de 3, 4, 5 brockaren Bruse som var, gick där under bron. Det kommer ni ihåg, den här, som vi började med förra veckan, och så kommer det fram en stor man. Djävulsk, som en fruktpumpa med sig, som han försökte mata den ena bocken, och han bara fnöser och jävligt stressad, alltså bara döna på gubben bara. Boom! Sorry, det kommer jag ihåg att berätta förra veckan. Och gubben, vad fan ska han göra? Han låg där och det var spetsiga stenar som han hade fått på sig och så lite grann här. Och ont i ryggen hade han, och då gick han upp mjukt och fint som han var. Nedblockerad. Tog den lilla jävla hjorten först, bara knäckte honom över benen och så här bara stick med en jävla hjort, jävla fan med grilla upp den lite ting. Men han var helt kass, han kunde inte röra sig och ryggen var helt bruten på hjorten. Så kom den, eller bocken menar jag, på hjorten, jag vet inte vad får alltid vara. Så kom den nästa bocken Bruse, bocken Bruse, den mellersta bocken Bruse och åker. Så han dörna rätt på gubben så här med hornen, och då hade han vässat dem så de var liksom rakblasvans. Så gubben skojar så här så jävligt på hela sidorna här, bara blodet bara flödar på honom. Åh, så var du inte klokad där? Så han åt han lite stark senap så han skulle få som sån här kick, han hade inte en sån, vet du, som han boxades för, sån här skitsamma. Så han åt. Jag bara på. Dunkade honom så in i helvetet och tog tag i näsan på den här hjorten bara så här och vredade. Så var det igång spelet där, va, fram och tillbaka. Det var alltså var helt rättvist spel på något sätt, jämnt ändå. Det var med nävarna eller med hornen och så här, men det var inga farliga vapen. Plötsligt bara boom, så låg gubben stendöd alltså. Här är en hel vitlöksklyfta. Lite för mycket. Kom här med årets skörd. Ja, förra veckan så frågade jag vad det här var för en långhårig spjuver, och det var väldigt många som visste det, och tack för de svaren. Idag ska vi laga erotisk mat, och Lucia, du är med oss, och du är med oss ända fram till jul, och vi ska göra en erotisk gryta. Vi ska skära och vi ska sticka och vi ska bräsera. Man brukar säga att en erotisk gryta är just att mycket rotfrukt och erot. Erotik, erota. Och du ska börja skära, det är selleri, det är... Vad heter den? Morot! Ja. Morot heter den, ja! Ja. Oh, varma händer, ja. Men om vi bara skär lite selleri, som... Vi tar handen här i spegeln. Känner du korven där? Mm. Och titta upp i luften. Mm. Andas in och blunda. Pip! Känner du? Du har den i magen. Ja. Behöver nu har man inte. Den i magen. Så där gör du ett proffs, ska jag säga. Men nu har vi så här, den lilla här. Du skär den i bitar och sätter in, ja. Bara selleri. Sådär slantar gör jag den här. Ja, men inga slantar, utan du lägger ner långsamt. Ja. 2 på den och på den tredje och på den fjärde svängren. Ja, då kan jag nästan komma in här, så gör vi tillsammans. Mm. Erotisk gryta. Sådär. Och då säger jag det räcker. Då ser vi hela brickan fylld där. Vad är det med tallriken nu? Vad är tallriken nu? Vad är sen den? Ja, då lägger upp 1, 2, 3, 4. Vad luktar? Oj, slog jag emot mikrofonen där. Lyssna. Ja, det var också inget särskilt. Jo, de pratar med. Det finns i luften. De finns i luften och lägger den tallriken där, ja. Ja då, Lucia, då har vi hunnit så här långt i vår erotiska gryta. Eller tallrik kanske jag ska säga. Vad är nästa steg? Då tar du de gula lökarna där, ja. Och lägger på brädan här, ja. Lägger vi dem sådär. Och lägger vänster och höger hand och känner. Sådär. Mm. Bra, känner du magen här, va? Mm. Andas in, titta stjärnorna, solen, luften. Lägger vi upp alla saker här på tallriken, så lökarna också, ja, och rotfrukten, potatisen här, ja, har vi allting där. Behöver inte den, behöver
inte det, va? Så snabbt här nu, så det har vi allting så, när jag där samlar. Allt klart, och så är det bara ner med det och koka det en stund och sen är det bara att banka på. Mm. Ja. Jo, korven, den har du i magen. Mm. Vi pussar dig om du är ledsen annars. Hej då, lilla korven. Så där gör du ett proff. Se oss nästa vecka, då ska vi göra sån gängelbällsmat. Mm. Ja, här sitter jag och väljer vad ni ska få se för någonting. Jag kanske väljer det där. Ja! Första golfminnet jag har var i Lysekil. Jag är uppvuxen i Lysekil. Mina föräldrar, min mamma och hennes bror som fick mig sedan började att göra egna golfklubbor av bambu och små påsar som de fyllde med risgryn som man hängde längst ner på klubban. Och så spelade man helt enkelt med hundsfjädrar och saliv som man gjorde små bollar och någon slags lufttennis eller vad man kallar det. Och det blev också badminton. Det utvecklade sig åt ena hållet och blev badminton till höger och golf till vänster för de som tyckte om att hålla sig på marken. Och det var med just en sån klubba som min mamma slog ihjäl sin bror, alltså min pappa, med under tiden för att de hade bjudits på makrill eller något sånt. Jag kommer inte ihåg, jag var väldigt liten en gång, men det har gått fram och tillbaka. Den här historien har gått fram och tillbaka så att den ena säger att han stal ett par glasögon och satte dem i halsen, eller någon annan har sagt att det var för mycket makrill som gjorde att gastriten drev honom till vansinne och han hörde röster resten av den kvällen. Och ja, för att göra processen kort och för att hjälpa som ett galet djur så slog helt enkelt min mamma ihjäl honom på den kvällen. Och det var så mitt golfintresse började en gång för leden. Mm. Så ska jag runda av programmet och säga tack så mycket. Vi ses nästa vecka. Swing it, magister. Jag heter David Bambi. Tack så mycket. Här läggs köttet i en liten emballering. Och så väldigt viktigt att ha händerna rena från bakterier och så det måste vara kliniskt rent. Och så onkel Bens lång ris. Detta riset är bara en och en halv meter för brytes ner i kastrullerna. Så måste vara ett lerkärl för att den rätta smaken ska komma fram. Så måste läggas ner i själva rökhinnan. Där är en baren som har använts i slutet av 1700-1800-talet. Mycket varmt måste det vara, nästan glödgade ska kurvarna vara för att de ska fungera bra. Så på med plåten. Vi ser även bilder på det gamla rökeriet som har, där det har rökt sig kurv sedan 1899. 2 år före den förkunnelseolympiad. Vi ser också ut över själva rökningsplatsen där vikingar och framåt även it-människor har rökt sina kurvar i många herrans år. God spis, och tänk på att det ska dukas också vackert. Här har Gunilla Strömbe dukat isterbands uppdukning. Välkomna ska ni vara till kvällens debatt, och idag ska vi prata om ett ämne som engagerar många. Vi ska titta på en liten film för att belysa ämnet. Var med här. A wretch like me. Det där var Robinson Ulrika som sjunger fint. Och får man göra det hur som helst eller behöver vi en lagstiftning för detta? Louise Fagring, du kommer från Riksåklagarens enhet för speciella mål. Och du har länge varit engagerad i den här frågan. Ja, jag tycker att lagstiftning är det enda sättet för att komma till rätta med det här. Precis, men är det inte upp till var och en då att sjunga fint? Är det upp till var och en att springa in till grannen och skälla klinkers? Är det upp till var och en att stanna bilen med tid? Tänke Forslund! Du är musiklärare i Bragelundsskolan. Vad säger du om detta då? Ja, jag blir ju lite ledsen av att höra det Louise säger. Därför att musik, det ska ju byggas utav glädje. Det är av glädje man bygger musik. Precis, det är möjligt att det är så. Men vad får detta för följder? Vi ska titta på ett klipp här till. Men jag har väl alltid sjungit fint. Det har ju skänkt mig en enorm glädje att få uttrycka mig genom sången. Det är inte förrän nu som jag har förstått att det är, ja, att det är ett missbruk. Gläns över sjö och strand, stjärna i fjärran. Det var Lilla
snigel. Alla fåglar kommit ren. Hej, sa Petronella. Och här ser vi då ett utdrag ur den sorgliga dokumentären Linda sjunger fint. Och Wenche, tycker du fortfarande att musik ska byggas utav glädje? Ja, så musiksången, det är ju ett av våra mest primära uttrycksmedel. Vi har en lyssnarbarometer också på nätet där ni får tycka till om det här. Och den ser ut som följer. Var med här. Och där kan vi se att det är nästan en kvarts miljon människor som vill införa dödsstraffet på att sjunga fint. Tycker du fortfarande, Wenche, att musik ska byggas utav glädje? Ja, jag tycker väl att det är... Precis! Och där tycker jag vi har tömt ut det här ämnet om dödsstraff och att sjunga fint. Nästa vecka så ska vi prata om OS och lite sådana där grejer. Se oss då! Vad tycker ni förresten? Hur tyckte ni det gick för oss i OS? Ja, god kväll och välkomna till programmet för fiffiga maträtter på jobbet. Ja, vad ska jag göra för någonting fiffigt idag då? Jo, jag ska försöka få den här maträtten att räcka en vecka. Utan att förlora sin näringsrikedom och fortfarande ha en väldigt bra mättnadskänsla. Jag har en låda, en pastalåda med lax, starka gurkor här som är moderna och en tomat och lite basilika och ett kex. Okej, jag vill alltså få det här att räcka en hel vecka utan att förlora allt det där så. Hur gör jag då? Jo, jag har helt enkelt gått och köpt en smart liten gummiförpackning som går att få tag på de flesta företag. Jag gör på följande sätt helt enkelt, ganska snyggt att ha med sig på jobbet. Jag tar alltså fram den här gummiförpackningen, stoppar maten ner i den här gummiförpackningen. Smart och snyggt att ha med sig på jobbet. Nu har jag förberett detta så jag slipper stå och kladda och greja för er i rutan. Det är inget kul. Så jag har förberett den så här snygg blir den när den blir klar. På följande sätt. Sen så bara, ja, den här håller ju fräschheten och alltihopa. Så det är bara att checka. En sån här förpackning bör räcka i en vecka. Tycker ni det är lite svårt att få ner hela förpackningen i munnen så tycker jag att man kan använda sån här oljo extra virgin olja. Då smörjer man helt in den på följande sätt. Och så, ja. Som sagt, den bör räcka en vecka. Tycker ni det börjar kännas lite äckligt så bara skölja av den lite grann. Ja, det funkar. Jag har själv provat det. Det går bra. Mina damer och herrar, det där var Lotto 1. Och i väntan på Lotto 2 så ska vi se hur man drog fram numren 1964. Här ser vi hur bollarna rinner ner ur tråget. För att sedan fraktas upp i det så kallade turtornet. Hela tre, säger tre kontrollanter, står för att se att bollarna är helt identiskt runda när de levereras fram ur banan för att räknas fram och så småningom då ge en stor vinst. Här ser vi Hökenbös, den första presentatör, förlåt, han ska heta naturligtvis Håkan Söderman. Och nu är det dags för Lotto 2. Du ska sjunga den goa Bristol, du vet den går med kvar. Den sköna låten. Kom igen nu, stötta på i texterna, det här är melankoliskt. Och känner ni att ni behöver gråta, då gråter ni och låter kroppen komma ut lite grann. För det är inget att skämmas för att tårar rinner. Det var Bristol, ett skepp som gick ut där med man. Det gick ut där med man och med allt. Vilka var det ombord på det skeppet du spot dig och frågat mig, ge mig ett svar. Det var Kalle med röva och Janne på bas. Det var Niklas med struparna tre. Det var galten ett öga och kompisen var med. Och föräldrarna Kuken och Klas. Det var tattare Elof och brorsan var där. Och de stod där på skeppet så grant. Gå igen nu backstag för sen blir det rens. Och han slängde den lille rätt över bord. För det var ju hans endaste son. Det var balast han visste att så gör en skipper. När han såg att klyvaren gick. Vi är tillbaks alldeles strax ens. Men jag ska bara bort och göra en grej. Så vi kommer alldeles tillbaks alldeles strax ens. Det var roligt detta!
Riktigt bra programledare är svårt att hitta. Speciellt när det gäller barnprogram. Vi minns väl alla paret Neumann och deras lilla speciella sätt att leda lilla Sportspegeln. Kasta nu! Oops. Oj, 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 vad dåligt. Love is ender before it's begun. And a decent moonlight kiss. Upp med den nu, älskling. Och så, Filip, under så bra! Åh, vad spänstig du är. Fälthare. Vanlig hare. Vanlig hare. Kanin. Tysk fälthare. Ja! Ja! Det är ingen ryggsäck idag. Nej. Jag vet, men det är bara för att ni har gjort för små. Tyst nu, kasta. Kasta nu. Oh! Älskling. Klara, färdiga. Gå! Då tackar vi väl för idag. Hej då. Hej då. Nästa vecka, Tom och Jerry och curling. Så vill jag gärna avsluta med en lite tråkig nyhet också som vi brukar här. Riktiga harar, levande alltså, för nästan 30 000 kronor stals från museet för hoppande gnagare i Kolmården natten till söndagen. Förövarna som togs in genom ett takfönster klarade av larm och två vaktmanskap samt att fly med nästan 200 sällsynta några vanliga harar på mindre än 10 minuter. Vi ska titta på det. Hararna. Var är ni hararna? Hur kan någon ta så många harar? Hur kan någon ta så många harar? Hararna? Och jag läser avslutningsvis ur boken om överste Jim, alltså, som vi har en bild på här också som vi tittar på och lägger in och sådär, så de får göra efteråt. Och läser om hur han armbågade sig fram på marknaden nere i Jerusalem. Alltså. Så man, alltså, det var så där kyligt på kvällen, så överste Jim säger så här: utan sulor och trasor hängande kring armhålorna skulle jag vilja låna $5 för ett gammalt vänskaps skull. Att han kände inga människor, så han sa: hallå där! Är någon som har sett Jesus? För han visste att Jesus var en annan hyvens mandel ändå, så man kunde låna pengar. Och fast han var ju fattig på något sätt och kom från en enkelt ursprung mamma som heter... skitsamma, hon stallet. Och så gubben, snickaren, Adam. Och de vet du, de hade ju inte så på... det var inte hästens sängar precis som gällde, utan de var mer enklare. De drog ut lite strö på golvet och fick lägga sig bäst fan de kunde det. Alltså. Och då sa han: han spelar fullständigt den roll som Stein och jag och hastigheten hade tilldelat honom, säger Jesus. Alltså. Det var någonting där, jag vet inte hur han fått ihop detta, men det har något med Jesus att göra i alla fall hela den här avslutningen, hoppas jag. Välkomna till kyrkan Fyra små rätter här utanför Tensta i Stockholms stift. I kväll så läser vi kärlekens lov, Korintsebrevet som Paulus skickade. Under tiden vi njuter av de vackra kyrkofönstren som är designade av Horst, danska Johan Horst och hans bröder, och som också byggde kyrkan på 1100-talet med hjälp av bara ett stort stenblock, en hammare och någon entreprenörfirma som de ringde alldeles efteråt. Och jag läser utan till. Ding. Kärleken är inte heller arg. Vad är väl 91an Karlsson i sin tångfnusk särk? Då döden väntar denna så gemytligt bakmusade grabb i ett ångtröskverk. Saknar du boett till kläder? Denna visselpipa är av läder. Kärlek är inte det där. Bara pressa på med slutryggen som om det skulle vara det enda. Kärleken är inte sånt där. Usch. Vad ska de upp i ansiktet att göra? Fruntimmerna. Så där avslutar vi och ringer ut i Drive-in-kyrkan i Ucklums kommun.
Nu ska männen få känna på hur det är att skreva med benen. En dag om året ska vi karla ligga med benen så mycket isär vi bara orkar. Och det är under de ljusa timmarna av dygnet är det tänkt. Midsommardagen är ett av de förslag som Claes Borgström reserverat för botgöringen som han kallar sitt projekt. Tjabba, var har du varit? Jag har varit och lurat skiten ur två giraffer. Vadå då? Nej, jag lurade i dem vesjankar för 2000 spänn. Hur lång tid tar det då? Den var fin, det kommer. Den var fin. Är det som hallisa då? Eller? Hallisa? Ståfräsa. Ingen ståfräs, hallisa. Jag vet inte, men jag har varit på Liseberg, jag vet inte. Okej, okay, det är Liseberg alltså. Ta sving och plan. Nej, jag känner inget. Nu kommer det komma. Inte ett skit. Lugn och fin, det kommer. Det kommer det. Shit! Vilken jävla grej. Visst är det bra? Fan, var det allt? Det är allt? Ja. För 2000 spänn. Vi ska ta oss tillbaka till Malmö. Allting slutar ju där. Men någon som aldrig riktigt tycks sluta är våran Kristoffer. Nu har vi kommit till Stora kongresshall B. Och här har vi Kristin Foden som är installatör. Och you are very welcome, Kristin Foden. And you have done an installation. Hon har gjort en installation här på golvet och nu, som inte finns, som bara existerar i hennes mind. Alltså, the installation is only in your mind. And hon kommer att viska installationen för dem som vill njuta av den, och den kan ändra sig plötsligt, pang, är det någonting. Det var alldeles nyss så var det bara några makrillar som låg här på golvet, sprill, hopp, makre, färsk gran, makre som låg här. Andra stunden så var den stekt. Och tillbaka igen, och så där har du hållit på, men nu är det nu är det helt nya giva, nya kort, och vi ska lyssna vad det blir. Alltså, det stinker. It stinks. Okej. Okej. Jag tänker, alltså, här ligger nu en hög med guano, med gödsel. Fågelgödsel under här. En halv meter, ungefär 60 centimeter uppe, och under den ligger en hög hatt. Så, hat. Och under hatten, ja, där vet vi, där är det slut. Där vet vi inte, där slungas vi ut i rymden bara. Vad är det under hatten? Är det skum? Är det ett vanligt skum, ett rakskum som ligger under hatten? Det vet ingen. Är det ett vanligt exklusivt myrskum i sitt antsform som är under den hatten? Eller är det nagelskum som är där under hatten? Eller är det kanske inte skum alls? Vi vet inte det. Och då tackar vi, thank you very much for your installation. Och ta gärna hit och titta. För det här är spännande, och det är konst när den är som näst bäst. Och så alla barn, här kommer en lite tråkig nyhet. Våran allas Televinken brann tyvärr upp på fredag natten. Den riksbekanta trädockan hade av någon anledning medverkat på en fest i Sveriges Radios lokaler där man firade det nya röd- och grön kanalsystemet. Det var en städare som hittade kvarlevorna av den nästan 36-åriga träpojken. Utredare kan inte utesluta att det kan röra sig om en rituell handling. Hur går utredningen? Ja, det här är denna som vi kunde rädda från offerplatsen. Det här är en sko av Televinken och den här trähållaren då. Vi fattar inte hur någon kan vara så grym. Vi har hört flera producenter och programledare här på SVT, och det är Sverker Olofsson som vi håller kvar nu då på grund av att han uppträdde väldigt nervöst när vi pratade med honom. Och han är också den enda som har haft tillgång till tändsticket. Här är en hel liters klyfta. Lite lätt för mycket. Kom här med årets skör.
Jag vet att vi förra veckan lovade att vi skulle fortsätta att prata med det här med penisavund och penis, hur pinkar den? Det där ämnet hade vi förra veckan. Men vi kan inte hålla oss, utan vi kommer att lansera en helt ny produkt här idag. Jag ska inte säga mer än så. Vi har med oss Dr. Kai som kommer att berätta glädjen av att göra just det han gör. Vad är det vi ser här nu? Ja, vi har en byggsats. Det är en inkokt lax. Just precis, 74 delar. Förlåt. Hobby jag har. Här är den och vi har byggt den nu på förmiddagen. Då börjar jag pyssla här lite små. Samma delarna. Under tiden Dr. Kai gör det så kan jag berätta om det enklaste kanske det är att bygga just de här äggen. Då en liten parentes bara. Det är Ingmar Johansson som lanserar detta i Sverige, den gamla boxarlegenden. Vad är det som är glädjen med att bygga sånt här? Jag blev ju förstummad. Det där tog mig 19 dygn. Det här är fantastiskt. 19 dygn av odelad glädje, en himla massa nöje och en särdeles arbetslust. En kräftskiva. Precis. Det var nämligen så, du kan hela historien, jag måste andas ett slag här. En kräftskiva, skala 1-5. Och den var ju gigantisk stor, stod vid Frykenstrand där Dr. Kai bor. Vill jag säga att när de rev alltihopa med bulldozer så var den kvinnan var ju autentisk. Där hade du kroknat doktorn och det blev ju repressalien. Det där har kanske ni läst om i tidningar om ni har följt med lite grann. Men det här är alltså kusligt autentiskt och de dynorna alltihopa och maten alltihopa och även han som ser ut som Ingmar Johansson här bak. Han håller på att lär sig att kräkas genom näsan nu. Det är det gammalt fint arv som går från far och son. Men så nästan är utdött alltså nu. Han är också byggd i PVC-plast. Men tänk på det att ni målar bitarna innan ni sätter ihop dem. För det där har vi lärt oss idag. Hallå? Om jag säger Göran Hagberg. Vad säger du då? Ja, då säger jag Östers IF. Jag säger tvåa efter Ronny Hellström. Jag säger Gränna polkagrisar. En panter i målet. En bra kille också. Ja. Om jag säger Tore Servin. Vad säger du då? Ja, då säger jag Malmö FF. Mm. Jag säger framförallt Europacupen 1979. Mm. Jag säger också Trevor Francis sommarresidens på Jersey. En riktig måltjuv, Servin. Ja, han var en jävla bra kille också. Det får vi inte glömma. Nej. Om jag säger Ariel, den lilla sjöjungfrun, ja, vad säger du då? Då säger jag usel straffläggare. Men en härlig tecknad figur ändå. Kommer det engelska laget i mina killar? Vi ska se om de inte kan göra en god vurpa som de brukar göra engelsmän och snö. Det brukar gå åt helvete. Engelsmän och snö, det är fyra idioter i en liten plastcigarr. Vi håller tummarna nu. Att engelsmän ska få sig en riktig jävla slatt. Kom igen, kom igen, kom igen. Där är hon, den lilla snäckan. Ball, som han heter. Jag har haft Arne, där ramlar han. Jag har haft Arne Hägerfors i studion. Men honom har jag ätit upp. Tjofade rittan, fem fingrar på fiolen. Thomas, du har tagit med dig ett skåp hit. Jag får fråga, du är inte släkt med Thomas Rusjak? Jag tänkte att jag har samma namn. Nej. Det är en snygg kille du. Ska vi se, det här skåpet har du tagit med hit, Thomas. Ett allmogeskåp, det kan vi slå fast lätt som en fjäder. Gjort, förmodligen har du gjort i balsaträ hemma som en byggmodell, vad vet jag. Ja, här låg någonting. Oj, har du tappat pillen? Den kan du ta. Eller jag kan lägga den där, så tar du med dig den sen när du kommer hem. Och du vill naturligtvis veta vad det här är värt. Ett pris på skåpet. Du har ett utrop på 14 000 och det är alltså skogen för mycket. Där kan du dra bort. Sen flytta den här lilla
klammen är flera steg, men en hundralapp eller 150 kronor ska jag kunna ge dig för det utan att bråka liksom, bara så här i handen, och då ser det, så ses vi aldrig mer och uddar jämnt så här. Det var det. Ja, det där var ju riktigt bra. Men det är mer en rök än, eller vad ska jag säga, det är mer ånga än rök egentligen. Ja, precis. Det är ånga som bildas här. Precis. Vi sitter på en brygga i Sandhamn utanför Stockholm här, och vad är det vi ska njuta, Dr. Kai? Ja, här har jag värmt upp då destillerat vatten till ungefär 75 grader som jag tänkte att vi skulle arbeta med. Mm. Så där ja, du kan börja lägga ner en bit så där. Några skärvor. Ja. Du kan gott slösa. Du kan lägga ner en 4-5, det tycker och jag. Och den också? Ja ja. Så. Så där ja. Tar jag så där va? Så där. Och så. Sen tycker jag att man ska unna sig ett par rejäla fina linnedukar. För de här är jättefina, för måste jag säga. Målet. Så täcker vi bara över här. Helt sonika. Så, ja. Så där ja. Så kör vi. Ja. Håll i hatten. Så där. Då kanske du ser här hur skärvorna reagerar med vätskan. De löses upp här i. Lugna, djupa andetag. Mm. Nu börjar det skjutsa. Ja. Välkommen till stavkyrkan Bäderheim utanför Oslo. Ikväll ringer vi in Mortelsöndagen. Den dagen då Jesus i sin handflata tar fram 6 stycken mandarinkärnor för att plantera i örtagården. Plantorna letar sig upp och dör i torkan. Lärjungarna står förvånat och tittar på sin mästare och frågar honom, varför gjorde du så där? Jag trodde det skulle gro, sa Jesus. Man kan ju inte ha rätt alltid. Han tog en filtpenna, luktade på den och fick styrka av detta för att gå vidare in i örtagården. Och där visar Jesus sin ödmjukhet. Matteus ropar, rakt ut. Och det har blivit det ropet som vi ropar här ikväll i kyrkan. Vi ringer i kyrkan maniskt idag för de offer vi lägger för människor med tinnitus. Vi har dratt ett snedstreck där. Mortelsöndag snedstreck tinnitus, för vi har med Håkan här idag. Kollekten denna mortelsöndag går till de ofrivilliga tinnitus drabbade här i landet. De 15-16 som det ringer i öronen på dygnet runt. Om jag till exempel vet att det där... Hur tidigt vet man vem som är inget mamma? Inget bidrag är för litet eller för stort. Jag är amish. Du kanske är jude. Eller farisé. Eller från England. Spelar ingen roll. Kyrkan är här för att sammanfoga oss alla. Vi låter Håkan ringa ut denna mortelsöndag. Vad det låter det. Är det så hela tiden ni gör på det? Ska jag ställa en till? Vänta, jag vill bara höra. Fan vad det låter det. Det är jättesvårt. För det är klart att man undrar om allting. Ser ni snälla att jag sitter och flinar och så? För det ser illa ut om man sitter och flinar bara, utan någon gång ibland kan ni le lite grann. Nu ska vi se, nu får vi lampa här och då är ni med oss. Vad roligt då, 20.00 ikväll kör vi igång. Men det här är lite så kallad teaser och vi ska dra några resultat. Vi ska presentera gänget Håkan, Gunilla, Agneta
Och någonting heter du naturligtvis som jag har glömt igen i all hast. Det är ingen skam att säga detta för att vi ska komma ihåg det sen och presentera lite ingående. Du håller på med dina ädelstenar, håller på och grejar och ute plockar upp grejer på gatorna och sådär. Tuggim och sådär skit. Jag har sagt sluta med det Håkan, men han kan inte låta bli. Och Tina Graffman ska komma in alldeles strax och jonglera med stora klumpar som hon har hittat ute i skogen. Det blir roligt. Och vi har haft väldigt trevligt förresten idag ska jag säga. Vi har varit ute på stan här och flanerat. Det har varit lite snålblåst här ska jag säga. Men vi var inte riktigt nöktra eller mätt på då, för vi fick en öl på man och till och med en aveck. Och du var glad. Gunilla heter du förresten. Du var glad som en lärka. Och vi fick gärna prova på vad tungslätning kunde ge. Det kan vi säga. Vi är ju singlar, båda två spelar ingen roll. Det ska vi erkänna. Det var bara på skoj, men det var ändå gött och det värmde gött. Nu ska vi dra några rader. Det har vi inte med, för nu var det nyheter. Så kan det vara ibland. Så jag har 20.00. Alf Svensson får inte ha kvar sin lilla butik utanför Rosenbad. Försvinn här, lägg av med den. Packa upp skiten och försvinn. Lådan med den broderade duken och de fyra porslinskatterna samt alla serietidningarna beslagtogs av polisen igår kväll. Och som vi ser var Alf Svensson väldigt upprörd för detta. SVT är ett så kallat public service-företag och det innebär att man måste hålla sig på rätt sida om reklamskranket. Nästa inslag som vi ska se på fälldes dock av granskningsnämnden. Kan ni förstå varför? Då har vi kommit ganska långt i vårt bilkryss. Då var det vågrätt 5 som gällde. Och vad heter den här tyske kocken som lagar? Definitivt ingen god sushi utan gammal tysk och tråkig mat. Mm. Fögeli skulle det vara där på vågrätt 5. Ifrån Tyskland så tar vi oss till ytterligare sånt här gammalt tråkigt land, höll jag på att säga. England. Och varför åkte de två siamesiska tvillingarna dit? Jo, det var naturligtvis för att den andra tvillingen också skulle få köra bil någon gång. Det var från Tyskland till England. Och vad sökte vi för ord där? Jo, naturligtvis gammal skriven i den någonstans. Mm. Och hur var bilarna när vi var små? Kommer ni ihåg historien jag berättade förra veckan? De var så dåliga så att vi fick lacka om dem innan vi kunde köra dem till skroten. Och ordet vi sökte där var naturligtvis rolig. Mm. Så har vi kommit fram till den roliga historien om den gamla damen som står mitt ute på åken för att plocka potatis. Och en man kommer med bilen och somnar, ni kommer ihåg detta, kör rakt ut på åken och på damen som står 100 meter ut och utbrister. Står du mitt i vägen, kärring, jävel. Och de tre orden vi sökte där var ju naturligtvis fantastisk, rolig och stor vägupplevelse. Nu ska vi ta det sista ordet. Man tänker på sushi när man ser de här små skojarna i akvariet där. Nu ska vi se, det var ett ord kvar som fattades längst ner och det är väldigt spännande för er som har alla rätt hittills. Vad var det vi sökte? Jo, ett reklamslogan. Ta det lugnt, ta en, just det, toy. Oj, jag tappade jag mitt toy tyvärr alltså. Nästa vecka så har vi ett nytt bilkryss i oss då. Somewhere, there is an elephant, huge name, huge thing, translation. And the elephant would be one of the most exciting people around here. Do you see him? No. Excuse me. Next week, in the program, we will sit down with an old one of us. Excuse me for a huge thing, with clothes. With taste and the rest. See you then next week. Same time, same channel. Thank you. Ja, det där var ju riktigt bra. Det är ju ofta just det här med frukten som ställer till problem, en eller ett. Ludmilla, ska du försöka dig på en förklaring? Hur ska man säga? Ja, man kan... apelsinet. Mm. Vill du pröva igen, Ludmilla? Apelsinen! Kanske inte riktigt så. Lars, ska du förklara hur är det egentligen man gör med det här med frukt och ett? Det där med frukter är ju väldigt vanligt att man snubblar på som du gör här nu. Men ja. Det här var nog den värsta förklaringen jag har hört om apelsinet. Det har jag hört många varianter på den, men det heter alltså ett apelsin. Då har det på vänster tummen så är tumregel. Ett apelsin är en större frukt. Apelsinet är däremot mycket mindre så är det apelsinet bara. Mm. Ja. Så där kan det vara. Det är ju sådana där grundliga regler som man kanske
skulle tänka på redan innan man sätter sig på Aeroflot och försöker ta sig till Sverige. Jag vet inte, vi har ett brev här, vi får ju det av våra tittare. Och Ludmilla, varför läser inte du första brevet? Ja, det kan jag göra. Mm. Kan du det? Hej! När är det korrekt att använda pesetas? Och när använder man pesar? Det är Gunnel som frågar. Ja, Gunnel, det finns naturligtvis enkla regler på detta som Lars kommer förklara. Men skulle du vilja pröva det på en lekmannaförklaring, Ludmilla? Jag tror inte det är så svårt, för pesetas det använder man när man ska betala i Spanien. Och pesaret det... Det använder man istället för kondomen. Ja, nu är jag övertygad om att Gunnel har det helt klart för sig hur man gör när man inte vill bli gravid. Utan jag menar, om du skulle böja det i plural, det här är ett språkprogram, Ludmilla. Om du skulle säga en pesetas, två... Pesetasar? Ja. Lars, jag vet inte om du kanske vill... Hjälpa Ludmilla på traven här. Det där är också väldigt vanligt att man gör fel på. Det var säkert också den värsta förklaringen jag har hört på detta. Men pesar, det har man ju, för man ju med sig. Det har man ju med sig, för man in. Då heter det ett pesar. Och så däremot pesetas har du in i landet. Det tar du in i landet, kan du ta tillbaka också. Så heter det en pesetas. Ett pesar, en pesetas. Flera pesarer och en pesetas. Mm. Det handlar ju lite om språköra. Man kan säga att jag har ett språköra, du har... Jag har ett språköra. Nej, det har du verkligen inte. Du har två helt vanliga öron. Små, små ryska öron. Öron. Två öron, små öron, två öron. Ett språköra som du har. Tack så mycket, Ludmilla. Jättebra tv. Jättebra. Se oss igen nästa vecka. Mm, det här vet alla vem det är. Det är ju han... Jag vet han, ja. Det vet ju alla, jag vill inte ens nämna det. Men den här killen är ingen i mening med att ni överhuvudtaget funderar på vem det är, för det har vi ingen aning om. Men nu kommer frågan alltså, vem är detta? Mm. Välkommen till vår serie, vem är det här egentligen? Och är det Julian Lennon eller någon av Lennon-pojkarna? Då skriver ni det. Är det Tommy Körberg när han gjorde Chess och den serien? Då fyller ni på det. Eller han är smalaxlade Claes Hake, sångaren. Är det det? Då skriver ni det på ett brev och lägger den på vägen här borta någonstans. Jag fick komma in här och bad faktiskt om det. För att bekänna en grej. Det drar ju bröstet på en gammal programledare så här, för att och nu ska sanningen fram. Jag såg en film som heter Network. Det satt någon människa och erkände. Och det är lika bra att jag erkänner det nu först som sist. Det tar ju emot oerhört mycket. Jag vet att morsan sitter där hemma och Gunilla och Gunvar och allihopa sitter där. Och ni har kanske undrat väldigt länge. Är det så eller är det inte så? Jag säger att det är inte så. Det var inte jag som lånade de byxorna, utan jag råkade bara få hjortron sån här lackalikör uppe på dem. Och det är alltså lackalikör, ska sanningen fram så är det lackalikör jag fick på dem och inget annat. Se oss 20.00 förresten. Då ska vi dra och plötta för hur mycket som helst. Det var gött att få ut detta, så jag har gått och dratt på detta i flera dagar. Jag lånade en gubbes byxor och sketnade ner dem och gömde dem. Vecklade in dem och låg dem i skåpet. Det ska jag berätta om en annan gång. Se oss 20.00 förresten, då ska vi dra siffror. Förlåt mig om det är så himla uppskruvar här. Där ska ni ha. Bädda är ju inte speciellt roligt, det tror jag inte någon tycker. Men jag har kommit på en liten lösning för att slippa. Vi ska göra någonting som jag kallar för bäddsäkert. Och för att göra det så behöver vi ett nattlinne, en pyjamas och ett lakan. Som ni ser har jag sytt fast plaggen på lakanet. Det man ska tänka på när man syr fast plaggen är att lämna armarna fria. Sen har jag bara för att piffa till lite dekorerat med gulliga klistermärken runt plaggen. Om du har fickor på pyjamasen kan du lägga in några katrinplommon där bara som en överraskning. Och nattlinnet, det får man ta från fotändan.
Och på det här sättet så ligger du garanterat still hela natten. Och det blir mycket enklare att bädda. Åh, herregud, det där var nästan det bästa jag har sett. Ja, hej och god kväll på det här programmet. Vad ska vi göra ikväll då? Jo, vi ska prata med er som har ett prestigefyllt yrke där ni inte kanske vill komma till jobbet med en olika box som om ni låg i armén. Nej, vad har vi gjort då? Ni kanske jobbar inom IT eller inom media, va? Ja, inom IT, vad har man där? Man har en laptop. Jaha, titta här, en laptop. Och titta här, där har vi lunch. Vad har jag gjort här då? Jo, jag har fräst på lite vanlig falukorv, lite grönsaker och pasta. Och sen en liten burk, ja, en sån här förpackning ketchup som man kan få på många firmer i det här företaget. Jobbar inom media, då ska jag föreslå den här förpackningen. En ganska behaglig film. Vad har jag där då? Jo, en fish Titanic som man brukar säga. Lite snitzel, lite såna här sura saker som är moderna nu. Lite friterad potatisar och några ärtor för grönsakernas skull. Jaha, vad har jag här då? Titta här. Tänk om ni jobbar på bussbolag eller inom taxinäringen. Då är det smart med såna här förpackningar. De smälter ju in lite grann var som helst. Ja, då lägger jag bara ner den här förpackningen där på detta sätt. Ja, tycker ni om sill och potatis och nubbe, då skulle jag föreslå den här förpackningen. Ja, det funkar. Ikväll i Mitt i maten så ska vi åka till Verona för att se hur man tillverkar balsamico vinäger, de här dyra dropparna som exporteras ut över hela världen. Här ser vi en butelj bli klar för transport då till Sverige i detta fallet. Balsamico vinäger, de allra finaste sorterna, tingar ett pris på hela 15 000 kronor liten, så det gäller verkligen att man handskas försiktigt med de dyra dropparna. Se oss ikväll Mitt i maten 22.15. Och hoppsan, nu kanske man vill se på det här. Nu ska vi dra några rader. Så här, hästhoppningarna kom här. Chlamydia, running boys, allihopa de här. Atrax on the long, så de här heter det. Han utan hatt som kom förbi och som gick så fint. Allt det kommer på den bit. Här kommer lången här uppe. Och här kommer korten. Och här kommer tjocken. Och här kommer sesamoljan. Och här inne är det som är rakt ur folk som har fått sånt där ont i magen. Och här kommer en annan. Det kom den ner. Vänta lite grann så ska ni se vad som kommer ovanför huvudet på med mig. Jag är med, så jag där fick göra den i pannan. Det var nummer 9 som kom där. Mycket 9 är det idag. Och 999, det är ju djävulens tecken. Och som du ser ut ikväll så kanske det är du som får agera djävulen. För den raden har vi också. Svenska kyrkan har infört den. 666, vilddjurens tecken. Och vad vinner man då? Så mycket vigvatten man kan dricka vid 11 tillfällen. Det blir väldigt speciell stämning här också. Ludmilla kommer hit och hoppar. Så att lövbösken syns på en, har hon lovat att vi får se om det stämmer. Missa oss inte ikväll, 20.00, samma kanal. Blir det nyheter. Då sitter vi och pratar. Då kan jag tänka på lite annat. Det här med nyheter, det kan ni titta någon annanstans. Det finns massa kanaler som kör detta. Däremot hotellen här i stan, där kan man ju ta in. Ja, hur är de? I'm just one. Men har du tänkt på det? Om man har varit gift länge och sådär, så tänker man att fan, vad lite sex det är på tvn och sådär. Man får kanske lite hemma. Så alltså, och då ska ni ta in på ett hotell och så tar ni med någon ni inte känner eller någon ni känner. Så. Och så in i helvete. Ja, vad man kan skoja till i TV:ns underbara värld. Det var allt vi hade för kvällen. Se oss igen nästa vecka, men häng kvar så ska ni få se på något... Ja, lite... Det funkar, men... Första dagen så skulle de hugga ner ett träd. Då sa jätten så här, vill du hålla eller hugga? Jag håller, sa pojken. Och jätten tog trädet och drog ner det i spetsen till pojken. Och släppte och pojken flög högt upp i vädret. Alltså högt så jätten knappt kunde se honom. Pang, sa det, så föll han ner ett stycke därifrån. Han skadade sig ganska illa, pojken, men det låtsades han inte om. Kan du hoppa så högt, sa pojken till jätten. Nej, det fick ju jätten erkänna att han inte kunde. Och på kvällen när jätten och jättens fru låg och gosade lite, så sa jätten till frun så här att ja, pojken blev med för smart, jag får slå ihjäl han. Och smög sig in på tå och tog ett tillhugg och pang, drog pojken rakt i huvudet. Så det lät som han slår en käpp eller en grej rakt i en mjölkflaska. Ja, det var slutet på den illmarige vallpojken som försökte äta i kapp med den smarta jätten.
Så ska det vara en slutmelodi som flöjtar. Men jag har glömt flöjten hemma, som tur är för er idag, barn. Ja, nästa vecka vad sa ni? Varför jag har de här kläderna på mig? Jo, det är Gunilla från Stenungsund som skriver in och säger: hej Peter, kan du inte vara klädd som en ful gubbe idag när du sitter och läser sagan? Och det är klart att jag kan vara det. Och bilderna, det är Simon, alltså Simon, fast han glömde i ett där. Det är lille jävel, du ska lära dig att stava riktigt, ser du, som vill visa bilder på sin katt Sofie. Hon ligger för döden. Och då tittar vi på de bilderna och nästa vecka samma saga igen, fast då har jag en annan approach i själva berättaren. Men det är i stort sett samma saga. Alla sagor är samma saga. Kommer från samma grundsaga. Pojken som hade utom jätten och gög. Jag vet inte vad han hette på den tiden. Hej då! Välkomna alla ni som har barnet i ert hjärta och även ni barn som sitter där hemma på den hårda soffan i de små byxorna. Vi busringer i kyrkan, om ni hör. Kyrkan är stör som kyrkan i Kanada, socken i lilla Småland. Vi ringer in barnens dag som är lite då generalen bestämmer. Låt oss läsa vad den gamla flatan skriver i texten. Jag vill vara en man. Ja, så står det. Jag vill vara en man. Man. Orang, tang. Jag vill ej längre apa mig. Jag vill bara vara en man. Och obido! Nu vill jag vara som du. Jag vill gå som du, se ut som du. Det vill jag nu. Ett djur som jag. Det lär sig bra att bli en människa. Igår bröt sig den federala polisen i Utah provo in i den misstänkta så kallade Elvis-lyan och mycket riktigt där tryckte The King. Men bytet blev ännu större än man trott. Noshörningsungen Nelson, Christian Dior och ett dussintals andra sådana där filurer som vi inte visste riktigt om de fanns eller inte tryckte där också. Vi ser bilder på det här. Förra veckan så lagade vi brunsås och då hade vi i en stycke mynta som vi hade torkat och tagit in och hittat här ute i parken. Det var då och nu är nu. Då ska det lagas mat igen, men inte vilken mat som helst. Jag säger välkommen Chartex, som du heter. Och du har... Chartex har kommit ut med en kokbok. Jag har kommit ut med en kokbok som heter Mammas köttisar. Från din mammas kokbok. Ja, det är min mammas kokbok. Den heter min mammas kokbok. Precis. Jag som har skrivit den, jag har tagit fram några recept ifrån vad min mor gjorde. Så press hon den grönsaken med kött. Ja, jag skrattar, jag tycker det är roligt alltihopa. Och vinet gör ju sitt där. Ingen skratt att min mor gjorde med sina händer, med sina bara händer. Gjorde hon kött och alltihopa tillsammans med en massa saker. Så skjuts in, så blir det en grotta av det hela. Precis. Jag skojar bara. Inte fan ska jag göra en grotta. Ja. Ingen mer in för mig. Nej. Stopp. Det är färdigt, jag känner att det är väldigt... Jag ska sjunga en låt som kommer från min nya platta. Som heter ralla, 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 nu ska vi vara med alla. Låt köttet tala, potatisen också. Och ta lite av den burken. Okej. Okay. Ta lite av den burken. Öppna den burken. Och så ta... Vi får sluta och dricka vin, det här går inte. Vi är hemskt ledsna. För att det har blivit lite stojigt. Jag beställde kaviar, men de drog fram sviskonröra istället. Men vi säger inte om det. Säg inte. Häll ut det bara. Det ska vara piffialt. Ja. Le piffiol, la grand cuisine de la place. Ja, svinslugg som det heter. Då tackar vi för oss i kväll och det här trevliga matlagningsprogrammet. Skål på dig! Skål på dig, mon frère. Du ska inte ha mer. Nej. Jag kan inte ha varit mer än... Jag tror att jag var 15 år, det är alltså i mitten av 60-talet. Där någonstans så konfronteras jag första gången med Horace
texter. Och det var då skrev han... Vad kände du då? Ja, han skrev ju under pseudonym Big Jim. När jag läser en text så vill jag gärna att det ska färga hela mitt sinne och så att jag får komma in i en annan värld och få bli glad eller ledsen eller vad det kan är liksom. Ska läsa lite här, ska jag göra det? Då gör jag det här. Knulla mig i röven, väste hon plötsligt. Jag drog ut kuken ur fittan och nästan utan att missa en enda stöt så gled jag in. Så gled min våta kuk in mellan hennes rövhalvor. Och den här har då en författare skrivit som inte kallar sig för skogssvinet här. Jag tänkte på det du läste nu, detta med rövhalvor. Ja. Ett sånt innovativt ord, istället för att bara säga skinka så säger man rövhalva. Så som att röven, den helheten som röven är när man knullar på det här viset som skogssvinet beskriver här. Vi måste runda av, nämen. Vi skulle kunna sitta här och prata litteratur hur länge som helst, men nu måste jag iväg en runda på ett annat ställe. Se oss nästa vecka, då ska vi ta fram de riktigt stora grejerna. Vad vi ser här i Lillemors bägare med det här tunga vätevattnet som är framtaget, ett magiskt vatten. Och Lillemor har gjort detta över många gånger förut. Men framför våra ögon så ska vi se något magiskt hända. Där dricker Lillemor en klunk av detta vattnet. Och nu, titta nu hur hon... Där krymper inför våra ögon mindre... Och mindre och bara en centimeter hög på slutet. Vi kommer även att lära oss hur man gör trallstavar av grannar. Se oss ikväll. Efter en golfrunda så är det alltid skönt att stå lite bekvämt och ta sig en piña colada. Då tänker jag på några roliga historier som jag hörde idag när jag kom på hål nummer 7. Det var två göteborgare som säger de har tappat klubborna förresten en efter en under golfrundan. Säger vi har bara wedging kvar. En sen då säger han, wedging av vad ska börja? Den här roliga historien får man höra här. Nästa vecka ska vi ympa in golfbollar i pannan och på folk och se vad det kan ge. Se oss nästa vecka, swing it majestät. Jag heter David Hunstand. Hej då! Har du chansen att se hela filmen Jan Lindblad visslar till egna bilder 22:15 ikväll? Thank you.
Vi ska titta på Aladdins lampa, den magiska lampan. Han gnider lampan och anden svävar ut över Baltikum på detta viset för att få de tre önskningarna. Norra, alltså för Skottland och stora delar av Stockholms skärgård. Där folk börjar önska sig hejvilt. Någon önskade exempelvis ett bra landställe. Det var väldigt svårt att fick landstället. Men uppe här, uppe i Ryssland, vi ser upp, fick han sitt landställe så han tog tillbaka den önskan. Men du sa, ja... Så där var det slut. Vi ser oss ikväll, Magiskt magasin 22:15. Det var Bristol, ett skepp som gick ut där med mannen som var ombord, 1, 2, 3. Det var Gunnar med klykan och Jens utan hals. Det var Bedrup och hans makramé. Han satt där med grannen och kompisen och Jan utan keps och Lasse med kos. Han var rik denna skeppen men ändå rätt snål för han glömde en kedja ombord. Och koskits Janne fick den runt handen och sedan runt foten gnås. Och de sa när det är slut nu, vi bankar på varann. Och varannan gubbe var glad. Ja, så där gör man ofta när det går ut för. Ja, man tar sig ett skutt, 1, 2, 3. Men sen flöt de upp, det var Gud som var med. Och de skämde som fan hela dagen. Har vi gängat varandra, vi tiger väl om det. Det var själva, jag själva Stefan. Alf och Gun, det här har ni tagit med hit. Hela vägen från Frankrike. Och då betalade ni för 10 år sedan 1000 franc. Så långt är vi med. Och det är jugend. Och det är skit. Jag skulle vilja dra bort ett par nollor på den här 1000-lapparna. Och ge en 10 kanske möjligtvis för den här dyngan. Normalt så skulle jag kanske slängt den efter om ni stod en bit bort. Men nu kan jag bara beklaga. Nej, den enda familjeklenoden och den bästa staken här. Den har du här nere, Alfie. Barnett Newman, 1909, dog 1936. Mark Rothko, 1905, 1949. Jag har ju försökt själv någon gång att måla sådär, bara med en färg och sådär minimalistiskt och monokromt, men det blir bara skit tycker jag. Ja, så kan jag inga mer egentligen, för det finns ju inte sådär jättemånga minimalistiska konstnärer, men hon som gjorde Kulla-Gulla-böckerna var väl också fantastisk. Tack för ikväll. Jag blev tokig lite. Förlåt mig. Jag blev
tokig. Fan, jag ska hålla på med vin och sånt, det känner jag. Det är ju fel genre. Jag ber om ursäkt. Jävla snedsprång på något sätt. Nu ska jag bara knyta skon här, för att det finns inget värre än att ramla på sitt eget skosnöre när man pratar och när man står så här. Och jag vet, jag har ett fruktansvärt minne där jag la mig över ägg. En helt trave ägg, och säger jag var hemma hos en god vän som samlar ägg. Och det var hökägg och det var falkägg och det var vanliga andägg, visserligen inte så det märkvärdigt, men det var hans äggsamling. Och jag råkade få kroppen över äggen och la mig rakt på dem. Och fick sitta den kvällen. Det här är en longör, en parentes, men kan du berätta för honom. Och han hade oerhört stora händer, den här mannen. Alltså. Han fick klippa upp arbetshandskarna, för handryggen var ju alltså, som mina dubbla, så här, som mina lår. Och om jag lägger så här, så handryggen var så oerhört. Så man tänkte ju, nu nyper han till. Då slog han handen i vredesmod, för det in i porslinsskåpet så här, och mosade föremål och det bara rasade ner och alltihopa var kallt. Då ska vi titta, vi ska prata porslin. Ja, nu gäller det fan med att se ut som att man vet vad det här är för en skojare. Larry Lang, oj jäklar. Fan att jag sprang på Dennis också. Trampa på hans nya byxor, man vet ju inte. Han tar väl över snart ändå. Han lagt en kabel. Ja, vilken skit. Ja, vad är detta för dynga? Fy fan, vilken skit. Men här låg det 50 år. Ja, här har Ulrika Knutsson suttit, känner man. Och där hängde hennes röda kavaj. Nej, där hängde den. Nej, fan, där hängde den ju. Med Axel var där och allt. Ja, hon är rolig. Volgers. Han har rökt ner fimpen redan, han känner inte mycket nu. Det här är Billgren, det är längre fimpar. Oj, det var en sån. Allt roligt här i Malmö ändå. Kerstin Ekman och Elliot Gould är samma person. Under gårdagens förhör bröt författarinnan ihop och erkände sitt dubbelliv. Allt pendlande höll på att köra skiten om mig, som hon sa. Så förlod den till oss här på nyheterna. Vi ska prata porslin nu. Och det är Vingdal och Thomas Rusjak som har skrivit porslinsmärken. För det är det vi ska titta på. Vi ska titta på porslinsmärken. Det här är alltså Gunilla Nyro som har gjort den här, som är gift med han... heter han Lennart Julström, bland annat, som har gjort de här jättefina skolarna. Och titta vad hon har gjort mer. Så här massa grejer, varenda sida här i boken, så har hon gjort alltihopa här. Och hennes sigill är vargen. Vi porslinssamlare, för jag kan räkna mig dit. Och ni samlar också porslin. Vad har du här egentligen? Det är Totte Deller som har ritat. De har bullfisken alltså som sitt porslinsmärke. Alltså innan vi avslutar detta så vill jag naturligtvis veta, vad är de värda? Är den värd 11 000? Är den värd 200 000? Så det håller folk på att prata om värde. Det är väl inte så jävla viktigt med värde på sån här. Ja, men du kommer hit med skiten, det är ju inget lock. Vad är det värt? Kommer det bli två tallrikar? Vad är de värda? Vad är tallrikar värda? Jag vill inte höra det värdet till att vi samlar. Det är konst, för fan! Det är ju inte värt någonting. Det här är ju... Det är gamla skit du tar med. Jag skulle ge dig kanske förmodligen en käftsmäll egentligen. Men jag ska visa en riktig grej. En pjäs! Det här är antikstil stekfat från England när de har stekt i sina jävla äckliga stekar på. Det gick knappt att äta stekarna. Det var så mycket bränt på utsidan och torra inuti en liten klump med mat i mitten. Och så smakade det bara knappt salt och så i England. Det finns ju ingen mening att lägga ett mat på ett sånt här fat. Nu brusar jag upp med lite grann. Det märkte ni kanske att jag gjorde. Mm,
Ikväll i Nova så kommer vi att åka till Verona för att besöka Istituto per il Bambini, där man har gjort konstgjord befruktning sedan i början av 40-talet. Se oss ikväll Nova 22:15. Det var roligt, det var väldigt roligt där att vara med ikväll. Bor ni hemma hos morsan förresten? Där är någon, och det är nere, och det är på stycken som bor hemma hos morsan. Ni ska inte skämmas för. Bo hemma hos morsan, det är billigt och bra och roligt. Och det blir god mat där nere, fläskkotletter och grejer och potäter och rödmjölk och allt sånt där som ni ska ha. Vi ska sjunga den förresten. Bor ni hemma hos morsan nu? Walter, den gamle bugen, ska sitta här och spela för oss. Jävla sprang på det, så yster idag så jag är alldeles tokig. Men det är så ska det vara när det är sommar och när det är Göteborg. Då ska vi se vad som händer där. Walter, du stämmer upp lite grann för oss och sjöng sjunga den gamle gode. Bor du hemma hos morsan innan nu? Herregud, herregud, har du inte någon fru utan bor du nu hemma hos morsan din nu? Herregud, ska du aldrig växa upp någon gång? Ska du bo hemma där hela tills du blir en sång? Jag glömde texten lite där, men det är inte konstigt. Den kommer upp här bakom, så nu är med och sjunger där. Vad menar du på andra varvet då? Herregud, vakna upp. Nu får du ge dig snart upp. För du bor ju som du bor i ett rum som inte är så stort. Det är 15 kvadrat och du tränar på din bas. Och du riffar och står i. Bor du hos morsan din är nu? Bor du där? Herregud, du får skaffa dig en fru. Bor du kvar hos din mossa alla dår. Där klingar den ut den fina visan. Bor du hos mossan dina nu? Öppna även nu och erkänn. Bor du kvar? Tack ska ni ha för ikväll. Vi ses nästa vecka. Då jävla ska vi jonglera med hasch här uppe. Stora klumpar och sådana grejer. Var med oss då. Hej med er. Jag sitter här och jag har sköjat lite med djuren. Jag var hemma hos morsan i förmiddags och har lånat lite russin och lite starka nervtabletter och sömntabletter som hon hade hemma. Hon är ju gammal och har svårt att sova. Men i natt får hon vara vaken, för jag tog allt som fanns. Och lagt i, blöt upp russin och lagt in det. Jag läste en Roald Dahl-roman. Blev inspirerad. Tänkte jag skulle sköja lite med de här små spjuvrarna och sköjarna som är i skogen här. Där dunsade ett hörde ni att det dunsade till här bakom mig. Och nog en tjäder eller en fågel som drog ner. Han suttit och försökt att klippa med ögonen. Vet du innan ska sova hur nära han är? Han sitter så här och blunkar och pang. Så missar han spänsten. Det var en till. Och tyngre djur, hörde ni det? Mycket tyngre. Måste ha varit typ en äckhörare eller något som drog ner. Suttit där och klippt med ögonen. Lille sköjan. Och så kan han inte hålla emot längre. Så bara drar han rätt ner i backen. Det är rätt åt den jäveln, för de håller på att äta fåglar. Där dunsade det rejält. Och så var det en rådjursunge, en kid. Och en till. Nu hör ni att det bara dunsar. Nu nästan regnar det djur runt om mig. Det är gött att höra att det tar. Ja, och så finns det ju de här typiska svenska uttrycken. Det är hissa flagg, det är pumpa läns, det är bada näck. Mm. Som är väldigt speciella. Gå på toa, ja, jag vet. Bringa hem, ringa hem, ja, alla då. Äta upp och sådär. Då. Jag vet inte, jag tänkte, Ludmilla, om du kanske skulle försöka, om vi tar ett uttryck som bada näck, hur skulle du få in det i en mening? Oj, den är svår. Ja, tycker du, ja. Säkert. Ja, vad den betyder, bada näck. Mm. Du ska få in det i en mening. Du ja. Vet vad en mening är, Ludmilla. Ja, det vet jag. Ja. Då ska du få in bada näck i en mening. Ska jag bara gissa på den då? Ska jag gissa på den? Mm. Kan du gissa på den? Ja, det är svårt, men kanske om man på sommaren man badar näck. När man ska få in detta i en mening, bada näck exempelvis, så gäller det viktigt att jag exempelvis badar gärna näck på sommaren, så man får en hel mening som sitter upp. Jag badar gärna näck på sommaren. Precis, men du ska inte ta efter mig. Men kan du göra en egen mening, tror du? Men jag kan, det var som den. Jag badar gärna näck på sommaren. Mm. Ska vi pröva en annan mening? Har du något typiskt uttryck? Om man säger så här många gånger att man hoppar över middagen,
så menar man ju inte att man hoppar över middagen, utan man... Vad är det man menar? Ja, det är att man tycker det är gott om middagen. Ja, det kan man tänka sig. Det är inte det. Men kanske man är så att man... jag kan gissa igen. Det behöver du inte göra, Ludmilla, utan jag tror att vi går vidare, för det där verkar vara lite problem. Efter nästan 200 år så smäller det till. Hallå Sydney, kanske det starkaste som SVT någonsin har gjort. Christer Ulfbåge som både nöjesunderhållare och sportkommentator. Vi minns alla när Peter Harrison kommer in i den starka entrén och sjunger "Bor du hemma hos morsan dina nu?" Den stora landsplågan det året. Bor du hos morsan? Ja. Jag vet dem som skäms och för de bor hos bossar, för de bor hos henne ännu. Det är inte fel att bo hemma hos bossar, det är ganska bra det med. Det är rätt, det är rätt, det är rätt att bo hos bossar ännu. Så rätt, det är rätt, ja det är rätt att bo hos bossar ännu. Annars blir det inte nådigt. Jag undrar, hur arbetar du för att få kontakt med dina skådespelare? Bra. När Anna kommer in och jag bara slänger ur mig så här. Är det du som är Gunborg? Är det du? Så var det hon. Alltså. Hon hade förtroende för mig. Så förtroende, va? Det är ta mig fan hela saken. Va? Du vet att jag har ett helvetiskt unk hängande över mig. En tyngd! En så jävla tyngd! Ligger där! Ja, den här tiden! Teatern. Fan vad det luktar gott. Och fan vad det luktar gott. Det luktar jävligt gott, Anna. Ja, vad härligt det är. Alldeles strax Trafikmagasinet. Det är så här. Har ni tänkt på det att ibland är det ett gupp på bilderna som man ser på tvn? Man tror att det är en störning, men det är inte alltid det. Vi har en programserie, vi ska träffas 14 lördagar framåt här nu. Ni och jag. Jag heter Tommy Snokhöve och vi kommer att titta på någonting som vi har kallat vad slow motion-kameran avslöjar, men ögat inte ser. Vi har placerat en spionkamera i taket på vissa tv-inspelningar utan att de har vetat om detta. Någon slags dolda kameran kan man nästan säga. Ni kommer att förstå mer när vi kör igång. Titta nu på första klippet och håll i hatten. Vad är det ögat inte ser? Bland annat det här då som är hämtat ur tv-serien Så ska det låta. Alldeles strax kommer den här lilla störningen då som bara är en tiondel sekund. Där kommer den första och här kommer nummer två. Man tror att det är något fel på utsändningen kanske, men vår lilla slow motion-kamera i taket kommer att avslöja vad som händer. Här ser vi snart då, där ser vi kameran i taket. Peter Harrison förs alltså bort för att säljas till Östblocks underhållning. Här är Robert Wells som går samma öde till mötes. Och man sätter alltså upp en dummy-docka här som Peter då, som kommer att ta över showen redan efter. Ja, jag fick ens en läxa, Svålkungen. Fan, jag hade en moped, förstår du? En syndat! Med kromade gaffelben och kromad vagga på. Och den gjorde... Helt i knyck den jävla mopeden, den var ju helt enorm! Och jag drog ifrån alla killarna. Så gick framgaffeln av och jag bara puff på näsan och fick mig ett 7-8 stygn här. Det vanställde mig och jag blev vanställd av den smällen.
Fan berättar jag det för dig för? Ska du skita i? Hej alla barn, nu var det dags för Saga igen. Peter Saga och Gunnar. Den lilla spjuven är med oss naturligtvis idag. Eller hur Gunnar? Kramas och brottas. Och på tal om kramning och brottning så ska jag berätta historien om Björn Bagheera och Baloo och alla de killarna i Djungelboken. Fast nu har de gått igång och så har sån fame-skolan ska lära sig att dansa och greja. Och det är bland annat Ormen Kahn har inga ben så de håller på att mobbar ut honom som fan. Fan kan jag ta de här svåra stegen och resten ner går de på honom med en pinne och slår halvt i stackaren. Jag tycker det är lite skojigt filmat på något sätt men det är så där. Man vet inte om det är humor eller om det är allvar men det är säkert... Alltså, trickfilmat alltihopa sen. Men de tar bara honom och rensar nästan ur honom och grejer och strappar på honom. Det kommer ur alla öppningar på honom och olika grejer. Fy fan vilken hård scen det är. Men det är inte det jag ska prata om. Utan jag ska prata om när gamarna är igång som fan och kör en svinhård sexscen på den här pinnan där uppe. Man fattar inte, ramlar inte av ner. Men så är det ju ungefär med Tarsan och med en del djur att de har förmågan att hålla sig kvar vid pinnarna. Även om det går hett till kan jag säga på olika håll och kanter där uppe. Och den ska ni inte missa förresten när vi gör en liten skådespel av en tecknad serie av den här i höst här. För han med Tofsen som vi har som chef. Våran genrechef, han ska vara med och ha en av de hårda rollerna där. Så man ska lägga ett kalkerpapper över honom och så ska man rita av honom. Och alla andra cheferna på Sveriges Television ska vara med också och göra bort sig rejält. Så efter detta så stänger de ner kanalen för tid och evigt och folk får vara hemma och göra memo. Så det man vänder på små lappar och ska man komma ihåg var de låg. Ni kommer ihåg det spelet, hur det funkar va? Och där tänkte vi skulle ha bara olika såser i memot. Alltså vi skulle ha... bechamelsås under två, så alltså, det är svårt som fan alltså, brunsås två under två, så att det är memospel ska vi ha. Det kan ni göra själv förresten, ett memo av olika såser, chèvre exempel, chèvreosten, den vita osten, bara två vita lappar, så där kan ni hålla på så mycket ni orkar hemma. Hej då, vi ses nästa vecka, så det är barnprogram igen då, kör vi liksom med en straight linje där ni kan följa från A till B den gången. Kom i tystnaden nu då, nu kan du det, nu har du det, kom i det nu. Herregud, Stefan. Jag har legat vaken hela natten med mina känslor. Jag har inget svar. Jag har inget svar. Det är skitbra! Eller dåligt? Jag vet inte! Jag har ingen koll på det längre. Jag får ringa KV. Han är ju jävligt på boset nu. Han är ju fan inte nykter. Vad fan i helvetes jävla pissarhoppa. Nu står det klart för mig. Nu ser jag öppningen, Anna, på problemet. Icke så rikt! Icke så mycket och icke så rikt! Ucka, ucka, ucka! Så ska det vara! Ett helvetiskt tempo! Fan, nu bröt jag den sista snifen.